Då så, välkomna till Guitar Geeks podcast. Ni har med er Daniel Cordelius och Andreas Rydman som vanligt. Och i dagens julspecial har vi äran att få presentera Janne Schaffer. Stort välkomnande ska vi ge till dig. Välkommen. Ja, tack så hemskt mycket, vad roligt. Mm. Fantastiskt kul att, att du är här. Ja, det är kul för mig också. Ja. Mm. Vi pratade om det, jag kommer inte ihåg med någon av gästerna. Jag tror det var med Barbro. Så sa jag att om man stoppar man 100 personer på gatan i Sverige och så säger man, säg en svensk gitarrist, då kommer 99 säga Janne Schaffer. Ja. Ja, men så är det. Så är det. Ja, det är ju tack vare att jag håller på så länge också, tror jag. Så att det har fått haft turen att få vara frisk så länge också. Det, mm. Och sen tycker det fortfarande är roligt att hålla på. Jag älskar att spela. Jag tycker det är kul att resa runt och det kommer fortfarande folk. Det är det som är det roligaste av allt. Mm. Det kommer ju faktiskt kommer mer och mer. Det är helt otroligt. Men det kanske sitter ihop att du tycker att det är kul, gör att du lirar bra, gör bra musik. Och då tycker folk om det och så kommer de nästa gång också. Ja, det är möjligt. Och sen har jag har ju lagt till en dimension också. Jag har ju spelat, jag lyssnade på gamla konserter som när jag började på 70-talet då, när man, jag var ju igång redan, jag kanske kommer till det sen när jag började hur, ja, vi ska ta det från ruta, ja. Men på 60-talet eller 70-talet när jag jobbade med Jason och vi hade gruppen Hörselmat, vi sa inte ett ljud, vet du. Så ingenting, så att folk fick ju gissa sig till vad fan spelar för låt nu då. Men idag har jag ändrat det. För sen jag stod och kompade Jerry Williams, jag hoppade in bara, det var ganska kul. Jag smög in bara på en show för de hade någon gitarrbist och så tyckte Jerry, det var kul om Janne kan hoppa in, gjorde det. Och så hör jag han stå och snacka så här, och Stein, vet jag, kommer du ihåg vem som spelar bas? Jag glömde han som heter spelar bas, kommer du ihåg det? Ja, det var Göte. Ja, just det, Göte, ja. Och tänkte så här, fan, kan han stå och snacka så här, då kan jag fan jag också det. Så att idag gör jag så. Jag berättar om om musiken jag spelar. Mm. Och jag märker att det ger omedelbart ett mervärde. Och sen är det så här också att jag har ju faktiskt två karriärer som ni känner till. Dels som studiemusiker eller komponerande musiker och dels som solist. Så det är två parallella karriärer som går vid sidan om. Så, och det fångar jag upp då på olika sätt. Jag berättar ju då vad i vissa lägen så låg jag på topplistan långt ovanför de jag stod och kompa liksom. Ja, det måste vara en härlig känsla. Ja. Det var mycket speciell känsla. Alla var jävligt förvånade, men jag tyckte jag fortsatte gärna att spela med. Det var ju då som det var 73 när jag jobbade med ABBA och Järnestad och sådär. Det var din första plattan. Ja, det var första plattan. Men om vi backar till början helt. Ja, till ruta 1. Jag tänker att vi gillar att börja. Mm. Ja. När plockade du upp gitarren första gången? Eller vad fick du att börja kanske? Ja, förstod du. Det här har jag berättat om. Det berättar jag på varje föreställning också. Och jag har skrivit om det i min bok också. Som heter Mitt liv som chaufför. Det var så här att mina föräldrar möttes på musikhögskolan. Eller Akis som det hette på den tiden. Mamma var utbildad pianopedagog och faktiskt solist. Hon gjorde några solokonserter med Hans Leigraf. Mm. Och pappa spelade fiol. Han kunde aldrig livnära sig på det, utan han hade jobbat på Vin- och spritcentralen och på länsstyrelsen och satt och gav upp skänkningstillstånd till Stockholms restauranger. Mm. Men vilket fall som helst, min mamma hade pianlektioner i hemmet. Jag bodde på Väglandsgatan då i Bromma i på 50-talet. Och då gick jag i en skola som heter Blackebergs läroverk, som var då och är fortfarande idag en av de absolut bästa skolorna att gå i faktiskt. Det fanns en rektor där som heter David Törnblom som satte en slags ribba för hur det skulle vara. Jag honom väldigt tacksam faktiskt för att jag spelade då, det kan jag återkomma till. Och då var det så här att jag var så här måttligt intresserad av musik. För det fanns, lyssnade man på radion så var det ju Mantovanis körorkester, Ekonifs körorkester och lite sånt där. Det var ingen sån där som ramlade inte baklänges när man lyssnade på radion. Förrän man hörde Heartbreak Hotel med Elvis. Tänkte jag, shit,
kan det låta så här. Men så är jag otroligt intresserad av slöjd, träslöjd. Och jag gjorde massa grejer i träslöjd. Jag tyckte det var kul att höra på. Sen en dag, och det var 1957. Det vet jag, för att jag har en kompis som gick, som jag spelade med, som visste när jag, då byggde jag en gitarr i träslöjden. Jag hade en jättebra slöjdlärare, han hette Åke Nilsson, och han hjälpte mig. Och jag gjorde från, alltså en riktig akustisk gitarr. Så jag vet precis hur en akustisk gitarr ska göras. Jag gjorde ju fel flera gånger. Jag fick göra om den, fick köpa materialet själv och sådär. Det blev en dyr historia. Ja, det är inte för mig. Ja, det, mina föräldrar fick ju betala materialet. Mm. Ungersk gran i locket och sådär. Ja, just det. Alltså, det här är 19... Jag var 12 bast. Och jag brukar alltid berätta också vad hände då 1957. Brukar jag säga att Ingmar Bergman gjorde sjunde inseglet, Paul Anka sjöng, kom ut med Diana, och Elvis gjorde Jailhouse Rock. Det året byggde jag en gitarr. Hur blev gitarren sen? Var den bra? Den funkar jättebra. Den gick jag att spela på, och jag hittade snabbt två kompisar, och jag lärde mig, jag köpte sån här kordanalysbok, så att jag hade ju hjälp av min mamma, kunde ju, alltså harmonilärare, hon kunde ju, hon visste ju, hon lärde mig lite grunderna på sån här. Och sen köpte jag en ackordbok, och sen lärde jag mig blixtsnabbt, så jag visste vilka ackord jag tog och pluggade in det. Och sen spelade jag med en kille som spelade mandolin, men inte Anders Derneborg, och sen så spelade jag med en kille som spelade gitarr och sjöng lite grann, Stefan Lindholm. Så vi sjöng alla tre. Sådana här Kingston Trio. Bara like, hang down your red tongue. Duly. Men det gick ju fast som helst. Så märkte jag ju ganska snabbt då, och det första giget vi hade, det var på församlingshuset i Blackeberg då, eller i Ängby. Och då hade vi hittat på ett gruppnamn också för oss tre. Och när vi kommer dit så ser vi att de är alldeles skitskraja, de som jobbar där ute, personalen, assistenterna. Så här, nu kommer de, nu kommer de. Nu blir det rock. Nej, för att vi kallar oss för Teddy Boys. Och det var bara att det hette det värsta raggargänget i Stockholm, hette också Teddy Boys. Så de tog och trodde att komma in fullt med raggar. Det kom ju tre väldigt väluppfostrade, väl spelade akustisk gitarr och hängde ner. Ja, det var kul. Men snabbt så tänkte jag också, fan, jag hörs ju ingenting. Alltså, redan då så kände jag, här är mitt instrument. Alltså jag kände det direkt. Ja. Så att jag frågade någon kompis, jag skulle vilja höras lite starkare. Och de så sa, du, skaffa en orkestergitarr med mikro. Och så tar du din och brorsans resegrammofon, och så har du den som förstärkare. Okej. Så jag fick låna pengar av farsan och morsan, och så köpte jag en orkestergitarr. Och så hade jag en sladd åt den, och sen hade jag den resegrammofonen. Så nästa gig så kom jag med det här, och så tittade mina kompisar, vad fan, vad är det här för någonting, Janne? Jag blir inte av med här. Här ska ni få se på grejen. Så ställde jag den på en stol, och så hade jag då en liten sladd med två piggar som jag stack in i den där resegrammofonen. Och de piggarna kallas för banankontakt. Ah. De är ju fortfarande nästan standard på hi-fi-högtalare idag. De har inte gått out of date, eller om man säger. Nej. Får jag bara fråga, den orkestergitarren, var det en gammal Levin eller Bjerton, eller kom du ihåg det? Nej, det kommer jag faktiskt inte ihåg. De här första gitarrerna, jag bytte flera stycken, och en del av dem var ju, jag köpte ju snabbt en plank. Jag kommer ihåg att jag köpte en förstärkare, ett hembygge, första fullkomligt livs, alltså jag är glad att jag sitter här idag, för att det var liksom det strömförande. Ja, visst, verkligen, och det var inte klokt, alltså. Men så Einstein-förstärkare. Ja, det var sen köpte jag faktiskt en Hagström-förstärkare som var ganska stor, jag vet inte om ni kommer ihåg, ganska som en TV-apparat, eller man ska säga som en resväska, lite större sådär, va? Och så var det ben som man skruvade fast under, sen stod upp sådär, va? Och sen skruvade man upp bakstycket för att titta i. Det fanns nästan ingenting i, det var bara lite grej, fast det var ganska, förstärkan var ganska stor liksom. Behövdes liksom inte. Ja, vad roligt. Men det är
Det skulle vara stort på den tiden kanske. Ja. Maffigt. Just då, det var det stora rattar och sådär också på utansidan. Ja, det kommer jag inte ihåg. Jag, du vet, jag var aldrig inne på att köpa en Hagströms gitarr. Det var inte min... jag köpte aldrig det. Jag tyckte det var för mycket pärlemor och för mycket glitter. Och, men jag köpte... jag hade flera... jag hade Burns. Om ni kommer ihåg det, en Burns gitarr. Brittiska. Ja, det var ingen vidare där gitarren heller kanske. Jag har ju provspelat några Burns-gitarrer. Jag är inte riktigt, jag tycker att de ser ju häftigare ut än vad de är att spela på. Men ja, det kanske finns bra gitarrer där ute, så att, är det någon som vill motbevisa min åsikt så. Men var det så att det fanns, att amerikanska gitarrer var inte så vanligt då i Sverige, eller? Ja, alltså nu ska vi se här. Jag vet inte hur vi ska förflytta oss fram, hur snabbt eller hur långsamt vi ska förflytta oss. Det får ta tid. Det får ta tid, okej. Okay. Då är det ju så här att jag vet ju, jag har ju bild på det också. Nämligen, jag bytte massa, jag spelade med ett, jag hittade en, måste jag tänka efter, vad heter han nu då? En sångare som vi hittade en kille i varje fall som bodde i Ängby eller i Ålsten bodde han. Och hans Ek heter han efternamn, Johnny Ek. Okay. Han jobbade sedermera på Sveriges Television i Göteborg. Och han sjöng med oss. Vi hittade, och så var det en kille som heter Trummi som heter Sven-Göran Holmberg. Och så var det en av killarna som hade då bytt från akustisk gitarr till elgitarr. Och så hade vi ett band då. Vi hade ingen basist, konstigt nog. Det var två gitarrer, trummor och sång. Och vi var med i någonting som heter Bromma Spångaparaden. Och det är lite unikt faktiskt. För där var, det låg på Spångafolkan som ganska nära där jag bor nu. Det finns kvar. Och Bromma Spångaparaden var en amatörtävling. Och jag har bilder från när vi tävlade där, och det var Sybla Vrethammar var med, Monica Kalaxel Dominic var med, Bruno Vincell var med, och så var det en tjej som sjöng som heter Kristina Grönvall som sjöng och kompades av sin pojkvän som heter Benny Andersson. Därifrån. Det var stjärntätt kan man säga. Ja, det var det faktiskt. Ja. Och det var, sen var det säkert flera som var med som inte jag kommer ihåg. Men det, alltså, vi började där och det var ju liksom, musiken var ju kul va. Det var ju skapades musik, och den där gruppen som jag hade då, den löstes upp. Det var, vi fick alltid ringa till Sven-Göran Holmbergs mamma och pappa och fråga om Sven-Göran fick spela med oss. Han var så liten. Han var bara 12-13 bast. Liksom så här. Han nådde knappt ner till pedalerna så han satt och spelade. Men han var väldigt duktig. Han var liksom lite innetrummis på den tiden. Sen så hade jag hittat en kompis. Johnny Ek slutade med sjunga. Han fick inte sjunga för sin mamma och pappa. Jag fick inte spela egentligen för mina föräldrar heller. Min mamma som heter Berit sa en gång till min pappa som heter Tage. Tage, var är jag någonstans? Ja, han är ute och spelar någonstans. Kan du köpa tidningarna och titta efter var han är någonstans, befinner sig, och genast dit och hämta hem honom? Ja. Då spelade vi på Lill Genés ungdomsgård som ligger vid Abrahamsberg, inte alls långt ifrån Blackeberg va. Och där stod jag och spelade alltså på scenen inför publik. Va? Och instormar min farsa mitt rakt genom publiken. Rakt som en såg så här. Fram till scenen. Nu packar ihop grejerna omedelbart. Nu ska du hem och göra läxorna, förstår du. Nu är det slut på det här. Och alla stod och tittade på mig. Liksom, så vad fan. Det var ju bara det att de var ju väldigt nöjda med den. Det att de hade liksom fick hem mig då. För man lydde ju. Det var ju bara så. Alltså, hem med grejerna. Alltså, man skämdes ju som fan. Men då blev effekten blev ju den omvända, därför att det här var ju jävligt spännande. Vad fan får inte jag lira för liksom så här. Det måste ju vara någonting med det här liksom. Allting som är förbjudet, så föräldrarna säger nej, det här får du inte göra. Det kan finnas någonting där som de inte vill att man ska upptäcka va. Precis. Men vilket fall som helst, sen hade jag hittat Ted Åström som bodde i Blackeberg. Och Ted Åström och jag följde med mina föräldrar ner till en semesterort i Italien som heter Riva del Sol. Och
Vi satt där nere och sen det var en fantastisk liten by där, och så på kvällen liksom alldeles stjärna lyste och så där, månen var stor rakt upp, och det, och så var neonskyltarna bara blinkade i hela stan. Så plötsligt så såg jag en skylt på en, det stod Caracas bar. Så jag ser det, fan, vi bildar en grupp och heter Tedden i Caracas. Ja, vilken jävla bra idé. Så åkte vi hem och sen så ringde vi till Sven-Göran Holmberg igen, och sen fick vi ta på en kompitarist, det skulle man ha, och en basist som heter Tor Kranz, eller Tossi Kranz. Mm. Och då bildade vi Tedden i Caracas. Och då köpte vi också scenkläder, och då skulle man se ut, du vet, det var Shadows, Cliff Richard och Shadows som var de stora förebilderna då. Ja. Så vi såg ut som fem små herrar som kom med skjortas. Vi hade någonting som hette tabkrage. Jag vet inte varför det hette tabkrage. Nej, jag kan inte få det framför mig. Ja, du kom inte på det. Nej, men det var så här att det fanns en amerikansk filmskådis som är totalt bortglömd idag. Men jag kommer ihåg hans namn. Han heter Tab Hunter. Han, det var alltså Johnny Depp eller sådär, alltså jätteinne, superstjärna. Tab Hunter kan heta han. Och då hade han sån här krage som man skulle ha, som man inte sådär spetsig utan man nedvikt, och så hade man lite nål igen och sådär, så hade man en skjort slips. Ah. Så ut som fem små herrar, och vi var alltså 15, 16 bast liksom sådär. Mm. Och så ska vi ut och, hur mycket vill ni höra? Jag kan hålla på länge. Ja, men kör. Och då kan jag ju säga, eftersom vi ändå pratade om gitarrer, så då köpte jag faktiskt en Fender Strata. Jaha, så att Stratan 61. Ja. Så Stratan kom in i ditt liv innan Les Paul. Ja, man ville ju gärna ha en röd Strata, för det var, hade Hank B. Marvin. Ja, just det. Men det här var Sunburst. Det var sån där. Som 95% av alla Strater var, kanske. Ja, jag tror det. Mm. En röd, var man tvungen att måla om dem. Och det var en del som gjorde det på den tiden, som byggde om och grejer. Men i vilket fall som helst så fick vi fick vi ta på en manager som hette Olle Edlund, som var chef på Berns. Han var väldigt trevlig faktiskt, och han tyckte vi var duktiga och fixade så att vi skulle kompa en sångerska som hette Ann-Katrin Widlund. Och vi gjorde det en sommar. Och då jag kommer ihåg massvis med, egentligen med grejer, men det var Ann-Katrin. Och hon hade en kille som var holländare, tror jag. Svensk holländare. Sådär. Men Ted Åström och hon kom inte alls överens. Va? Så att de var jävligt, jag vet inte vad det var som... det var någon konkurrens där på CMM som var... Stjärnan. Ja, liksom. Stjärnan. Mm. Och de skulle sjunga en låt ihop också som heter Hey Paula. Hey Paula, I wanna marry you tonight. Alltså, ni kan lyssna in den låten. Ja. Och där stod de mer eller mindre och hatade varandra, fast de såg så gulliga ut sådär. Vi visste ju det. De ville liksom inte lämna plats till den andra. Eller? Nej, det var lite så. Och det blir lite komiskt liksom. Och då kan jag berätta en sån där sann turnéhistoria från första gigget. Yes, alltså, det här älskar vi. Ja, nu knuggar vi händerna. Det här är 100% sant. Jag har det så jävla tydligt i huvudet. Vi är 15-16 bast. Och vi ska ju då... turnera som parkerna. Mm. Och på den här tiden också gjorde man ju dubbleringar. Man kan till och med göra 3 gig på en kväll. Och att man hade roddare sådär, det fanns inte. Eller PA, det fanns inte. Va? Det var sånganläggning och sen så var det gitarrförstärkare. Mickas inte upp någonting. Mm. Men i vilket fall som helst så tänkte vi också, fan, vi ska spara pengar. Alltså. Ja, okej. Okay. Ja, hur ska vi göra då? Ja, hotell skulle vi få betala själv. Nej, då säger Tosse, som Tor, vår basist, jag kan ta med ett tält. Ja, skitbra! Så första giget vi hade, det var på en festplats i Skåne. Det här glömmer jag aldrig. Och då, skitmycket folk. Och då stod de och sjöng, hej Paula, I wanna marry you tonight. Det var ju förskräckligt. Men vilken fall som helst. Sen satt vi och väntade ut att publiken skulle gå ur från den här festplatsen. Va? Äntligen var de borta. Snabbt upp med tältet. Ja. Ja, framför scenen. Ja. Och det var ju fint. Och det tog en jävla tid. Det var ju ingen som kunde... Man skulle sätta upp tält. Jag kommer ihåg, vi kämpade med det här som fan. Och sen
när jag äntligen kom upp, det var ganska stort tält, då går, så ser jag Tor Kran som ägde tältet. Ja grabbar, eftersom det här är mitt tält va, så drar jag en linje mitt över här, mitt, så att den här halvan, halva tältet, den ska jag ha. Ni fyra får dela på den andra halvan. Skönt, med lite dagg och sånt. Så, att, så att det började med att man somnade då och det var skitkallt. Va? Och där låg vi fyra stycken, tryckte ihop oss i såsäckar. Kanske var bra. Jag lärde mig en grej på det här, nämligen att aldrig någonsin i hela mitt liv någonsin mer tälta. Jag lärde mig det. Det var inte hur man lärde sig det direkt. Och sen när man vaknade så var det så här skitvarmt. Va? Ja, visst. Och ingen dusch, ingenting. Jag bara kände, det här gör jag aldrig om. Så det var... Man kan säga att det var två grejer rätt, det första och sista gången det var som jag tältade. Ja, men jag tänker att ni lämnade tältet i bussen sen då. Jag vet inte, jag tror att några fortsatte att tälta faktiskt, men inte jag, det kan jag säga direkt. Nej. Jag släppte den grejen. Det som hände sen med det här bandet, det var ju det att vi skulle få, det är också en, den här historien brukar jag berätta på mina föreställningar, att vi fick ett skivkontrakt. Vi skulle få spela in en EP. Ja. På ett skivbolag som heter Dux. Och vi fick två producenter. Ena lever fortfarande, Göte Wilhelmsson. Jätteduktig pianist och dragspelare och arrangör. Liksom. Han. Och sen den andra var Peter Himmelstrand som var journalist på Expressen och skrev texter. Mm. Det första de säger till oss här, det kan ju för fan inte heta Tenner Caracas. Jaså, varför inte det? Caracas är huvudstaden i Venezuela, det går inte. Nähä, vad ska vi heta då? Ni ska heta Ted eller Top Teens. Okej, vi tyckte inte att det var så där jävla ball, men det var alliteration och sådär, ja. Och sen är det så här va, ni får ha med en låt från er egen repertoar va, och resten skriver vi. Då kan jag berätta att den låten vi tog in då, det var en instrumentallåt som jag lirade som heter Bristol Express. Och den är lite ball faktiskt, den är jag lite nöjd med. Där hör man tydligt alltså Fender Strata-ljudet faktiskt. Mm. Men sen fick vi inte, så skulle de skriva låtarna och då skrev de en låt som heter Three Guitars and Drums. Det är rätt okej, okay. Sådär, ja. Det är ingen bra låt. Men du var inte så här superimpad? Nej. Alltså de, det var ju så här att de var ju betydligt äldre än oss. Det är ju så här att när man kommer in då, jag kan tänka mig att likadant nu, när man, här kommer det lite äldre, vi ska ta om för er, liksom, producenter, lyssna nu på oss, vi vet hur det ska vara. Det var ju lite den stylen redan, men vi köpte ju det, vad skulle vi göra liksom? Sen hade då också någon, så att Peter Himmelstrand klura så här, fan alltså, vi ska haka på någonting som är modernt va, idag är det ju hiphop och rap och det är allting, det är hiphopas överallt, men på den tiden var det twist och det Chubby Checker hade slagit igenom Let's Twist Again. Ni har hört den? Ja. Ja, det är en fin melodi tycker jag. Ja, det är så tokig, ja. Han dansar twister. Jag tänker så här Big Bopper och det finns väl flera som har twistigt sådär, men Chubby Checker var det stora namnet och då är det så här att så säger han så, twist, han hade, alltså Peter Himmelstrand hade ingen koll, kan vi säga likt, fast den här twist, nu ska vi se, nu ska vi hitta någonting, och det här är snart jul va, så då kom han på lysande idé och det passar ju bra nu i jultid, han skrev en låt med Twistmas Eve. Det är sant. It's Twistmas. Och så Dolls kör bakom. Du. Ja, egentligen ska man lyssna på det. Ja. Ja, vi var så korkade så vi, sen gjorde vi en ytterligare en låt som, ja det kan jag berätta, man skulle poppa upp gamla sån här skillingtryck, Alpens Ros var poppis och spinrocken med Spotnix, Alpens Ros, så ni skulle Violence. Liksom rocka upp dem, rocka upp någonting va, ja. Och då gjorde vi en låt på, då sjöng Ted en låt som heter I'll Be Back. Jag bara, det på svenska, det är en sån här scoutlåt, sån där sommar, soliga dagar, vi sjunga var vi går, hallå ja just det.
var väl inte det hippaste man kunde tänka sig. Va? Men de tyckte skitball grabbar, så här ser du. Så det, gjorde de där låtarna. Och så kommer skivan ut och omslaget är så fantastiskt också. För det, där står, sitter Ted Åström framför oss med benen i kors och med armarna i kors också. Och sen så står vi bakom med tennisbollar ska kasta på honom. Varför då? Undrar vi då? Och då undrar jag fortfarande idag. Vi ska jag ställer mig också det ledet. Ja, det är sån där omslag som man undrar. Vem fan kom på den här idén? Vilken fall som helst så fick vi första recensionen. Var ju väldigt fin. Det stod sig nämligen så här att vi ser ingen som helst anledning till att den här skivan överhuvudtaget har gjorts. Oj! Det var alltså totalsågning. Vilket det bekymrade inte mig så mycket faktiskt, för att mitt namn stod inte med på baksidan. Det stod nämligen på gitarr Janne Schasser. Det står det fortfarande. Aha. Så att det är, och det bekymrade inte oss ett skit faktiskt. Det var ju deras grej. Vi kände att det här är inte vår musik. Ingenting var egentligen vår grej liksom sådär. Det var ingenting ni stod för ändå. Så att, nej. Jag kommer inte ihåg hur vi reagerade på det där, men det var lite mer kul. Vi hette ju bara Ted and Top Teens på den plattan. Vi hette aldrig så när vi lärde ut den någonsin. Det var ingen som visste. Men jag måste fråga lite grejer här angående. Du köpte ju Strattan där. Vilket år fick du tag i den? Du måste 61 skulle jag 61, okej. Okay. När du fick tag i den, kände du att bara, wow, nu är det äntligen en riktig gitarr som jag, första riktiga bra gitarren som du ägde, eller? Ja, det kan man nog säga. Det var ju liksom, så var det nog. Det var liksom wow-känslan total lycka. Har du kvar den gitarren idag, eller vad hände? Den har jag inte, förstår du. Jag kan förklara också varför jag inte har den kvar. Absolut. Den är, och det är den enda gitarr jag ångrar att jag inte sparade. För sen dess har jag inte sålt av en enda gitarr. Och även fast jag skaffade nya. Så jag har sparat alla gitarrerna som jag har skaffat. Men den sålde jag. Mm. Jag slutade med det där bandet förresten. Det är en lång historia. Sen hoppade jag in och spelade med G-men. Men sen kom jag med och spelade med... Alltså det här, jag kan prata hur länge som helst, men jag spelar med ett band som heter Chicks och Noisemen. Och det var två tjejer som sjöng, innan dess spelade jag också med någonting, Pop Twins and Twin Pops. Vilket två killar som sjöng Everly Brothers. Det var ju, jag letade mig fram, för jag ville försöka hitta någonstans där musiken var viktigt. Alltså där det var, jag kände det funkar inte det här första bandet där. Vi hade olika idéer om musik. Men så hittade jag det här Chicks och Noisemen. Jag fick ett erbjudande då. Och då hade faktiskt, då gick jag, jag har ju sett en del konserter som jag kan stoltsera med, som ni aldrig har sett, bara hört talas om. Jag fick alltså se Jim Reeves i konserthuset. Och Buck Owens and the Buckaroos. Fantastisk gitarrist. Men det var inte därför jag gick dit. Jag gick dit för att se Chet Atkins. Ja. Så han satt ju där och spelade, vet du. Så vad gjorde jag då? Jo, jag köpte en Gretsch. Gretsch Hollow Body. 6120. En orange kanske? Det var likadan. Ja, just det. Orange. Ja. Precis, jag har den. Och den har jag kvar. Så den köpte jag. Och... någonstans, jag kan också stoltsera att jag såg en annan. Jag såg en sån här solpaket med Sam & Dave, Booker T and the MGs, Arthur Conley och framförallt... Jag känner ingen avundsjuka alls. Nej, Otis Redding. Ja. Och jag har hört, alltså det var ju fantastiskt bra, Steve Cropper där. Var det någon av dem som du på den konserten som du tyckte var extra bra eller dominerade? Sam & Dave var ju skitkul. De var ju sjöng och de fick ju mer publik. Arthur Conley var också skitbra. Otis Redding var ju, det var ju stora namnet och på slutet liksom som toppade, va. Men då Booker T and the MGs kompandet. Ja, de var kompande, kompade alla. Och ja, så de var ju Stax. Ja, och sen hade de blåset på Bar Keys. Det var ju svinbra. Det var ju liksom så här, man sa, ja. Kände du så här att när du lyssnar på att det här är facit, det blir liksom inte... Det kanske inte går att göra den genren bättre i alla fall. Jag vet inte. Det låter ju helt fantastiskt. Ja, vi var inte riktigt inne på den musiken själva. Men för vad som, alltså, det är ju det som
man kan säga då när jag spelade med vad heter det, Chicks and Noisemen, då hade man också, då hade det kommit in andra grejer som man hade sett, nämligen ett band som det var en popgala på Nalen. Mm-hmm. 62-63 tror jag. Mm. Och det var engelska band och svenska band, och så var några, så då gick man dit och kollade liksom, så ska det bli kul att höra. Så det engelska bandet, de skulle toppa då och spela sist. Det var bara det att allting drog ut på tiden som det brukar göra, va? Så då kommer arrangören fram och säger till det engelska bandet att sorry grabbar, ni tiden har gått så att ni hinner inte spela ikväll, ni får komma tillbaka en annan gång. Det gjorde de, men inte dit. Det var Beatles. Så Beatles gick omkring in. Det var lite kaxigt faktiskt. Var var det här någonstans? Det var på Nalen. De fick inte spela. Men vi såg dem gick omkring där som vilka som helst. Liksom, ja. Så där, högklackat. Jag kommer ihåg, de var väldigt snyggt klädda också. Så där, jävligt snygga kläder. Sen såg jag dem på Johanneshov. Och de var ju skitbra. Mm. Jag såg The Rolling Stones på Kungliga Tennishallen. Med Brian Jones och hela originalet. Ja, det jag kommer ihåg från den konserten var att det lät ingen vidare. Det lät väldigt sådär löst i kanterna. Alltså det var inte så, det satt inte ihop riktigt? Det eller? Satt inte ihop, men då kan jag säga tvärtom att jag hörde nu Stones senast, de var här på Tele 2 Arena för 2 år sedan. Nu låter de ju skitbra, de grabbarna har övat. Det är några konserter som har gått sedan dess. Ja, mycket vatten under broarna. Beatles lät ju fantastiskt. Och ja. Otis Redding, Jim Reeves och allt det här. Bara. Så det var ju, men i vilket fall som helst så spelade jag då med Chicks and Noisemen. Och då fick jag ledigt från plugget ett halvår faktiskt. Och jag var ute och spelade. Och basisten i det bandet är lite intressant. Han var norrman. Och hette Erik Wangberg. Okej. Okay. Och han hade en studio vid Södersjukhuset och ville göra massa låtar. Så jag var med och la på massvis med gitarrer. Och han hade sådana här revox-bandspelare heter det. Mm. Sådana man kunde göra sound on sound hela tiden. Just pingponga ur. Och gjorde ganska bra inspelningar. Och han fick ut en skiva på ett skivbolag som heter Polar. Ah. Och det här är 64 talar vi om. Alltså 64 hade stickarna startat bolaget. Och när vi skulle ta omslaget till det, den skivan, vi hade spelat in massa låtar då, så blev det tennisbollar igen. Nej, men då säger Erik Wangberg, det var en han spelade bas och så sjöng han, och så var det då en kompitarist och en trummis, och så var det jag då. Då säger han så här: ja gabbar, du ska ta lite bilder till omslaget. Ja, ni kan sätta er där borta då. Ska inte du vara med Erik? Nej, jag kommer sen, så sätt er där. Visst. Så vi tog bilder då på oss tre så här. Så, ja, vi syns sen. Ja, visst. Så fick man se omslaget. Vet du. Så satt vi i ett hörn så där. Så satt Erik Wangberg över hela. Erik Wangberg and the Noisemen blev vi plötsligt. Ah, ja, okay. Men okej. Okay. Men han hade en plan. Han hade det. Känns som ett kugg. Grejen är det att sen flyttade han till Los Angeles och blev Eric the Norwegian. Och spelade in Paul McCartneys första platta, Ram. Och jobbade med Diana Ross, jobbade med Beach Boys. Jag vet fan, han jobbade med allting. Det gick hyfsat i alla fall för honom. Det gick hyfsat, och det slutade med att han 1977 producerade en platta med Ted Gärdestad som heter Blue Virgin Isles. Då var jag också, det är långt fram nu, hoppar jag fram i tiden, men det var samma kille. Sen bodde han flyttade tillbaka och startade laxodling i Norge och så där. Han har skrivit en bok. Men just nu så bor han i Henån. Utanför på Orust. Jaha. Ja, där bor han just nu. Vilken fall som helst. Men det var Chicks and Noisemen. Men det var grejen var ju det, när vi var ute med Chicks and Noisemen, så var det så här. Det var en dans- och showorkester. Det förstod inte jag riktigt vad det innebar. Men det innebar så här att man spelar i sina scenkostymer, blå kavajer och sådär. Och sen spelar man klockan 7 på dansbanan. Till 9:30
Då var det pausen en halvtimme. Pausen bestod i att man fick flytta grejerna till stora scenen, för då skulle det bli show. Fick man byta till röda kavajer och så spelar man show. De mesta låtarna från dansrepertoaren från 10 till halv 11, så var det pausen en halvtimme. Fick man bära tillbaka hela skiten till dansbanan, byta tillbaka till blå kavajer och spela till klockan 1. Ja, man blev ganska varm i alla fall då. Ja, och där stod man och försökte dra ena solot efter det andra, bara känna, det här är inte min grej. Så jag hade fått ledigt från plugget då, och då gick jag med svansen mellan benen tillbaka till David Törnblom som var rektor, för han gav mig ledigt ett halvår och så sa att jag kommer tillbaka till plugget istället. Mina föräldrar var alldeles olyckliga, va? De var ju alldeles förtvivlade att jag skulle ge upp plugget, för de hade... Men var det därför bara att du liksom att plugget blev lidande, eller var det också att de liksom inte förstod musiken alls som du höll på med? Att det... Nej, var liksom det... så här anti av den orsaken? Ja, de förstod inte den här musiken alls. Det var underhållet. Nej, det var, ja, de var ju nervösa. Det var ju, nu när mina föräldrar inte lever längre, så jag har forskat lite grann. Min mamma var ju ganska duktig pianist. Jag har ju hört några inspelningar. Och grejen var ju det att hon försökte se på en solokarriär och fixade inte det riktigt. Va? Mm. Så hon tänkte, i och med att så känner hon, det här är ingenting som Jan ska hålla på med. Så att... Gör inte mina misstag. Nej, liksom. Precis, men det kunde hon aldrig säga. Så att hon sa det, det var bara att jag skulle plugga. Jag måste ha det kan inte gå hålla ska på. Ska bli doktor? Jag ska inte, jag visst, kan inte ut och så där hålla på och spela med sånt där musik. Jag ska inte hålla på med sånt där. Nu måste ha en examen, förstår du. Så kan du spela på fritiden sen. Liksom. Ja. Jag tänkte också så här, men jag menar, du uppenbarligen så blev det ju att du fortsatte med musiken. Fick du erkännandet av dem så här långt senare av att de är väldigt stolta över vad du har åstadkommit med musiken? Det och kom att de, sen. Ja, det kom härligt. Sen. Ja. Det måste väl kännas ganska skönt i alla fall. Ja, det gjorde det ju. Det kan man väl säga, men tyvärr hann vi aldrig mötas i det där riktigt. Så okay. Han pratade ut hur fan var, hur tänkte ni egentligen? Jag skulle ju... Utan det blev ju mera... att jag smet hemifrån. Alltså jag fortsatte då i alla fall när jag hade spelat med Chicks and Noise, men så gick jag tillbaka till plugget och sen tänkte jag, nu ska jag... Och det är så här, är det, jag har en egenskap, att ge mig in i någonting, då ska fan göra det ordentligt. Då ska det fan mig bli bra, inte bara halvdant sådär, att läsa. Så jag tänkte, då går jag in för plugget. Nu jävla satsar jag, liksom sådär, va. Men vill inte släppa musiken ändå. Så då hittade jag ett band som heter Sleepstones. Ah. Och av den konstiga anledningen så kom Ted Åström in i det bandet också. Det byttes ut medlemmar där på något sätt. Va? För jag märkte ju det. Ted var ju ganska high på det där. Och vi fick ganska bra musiker faktiskt. Så vi hade några hits. Och vi kom upp på 10 topp. Och det är en lång historia. Så det hände, vi kommer aldrig komma fram till något i 70-talet om jag fastnar i det. Men det var jävligt kul. Va? Och det finns ju några sådana här moment i när jag spelar med Slipstones. Till exempel var någon som ringde upp mig och frågade om jag kommer ihåg vad jag gjorde den 10 september 1967. Och då satt jag, 10 september 67, nu ska vi se, nu ska jag leta i minnet där. 9 kommer jag ihåg lite grann, va? Men 10, där står jag en lucka. Så. Ja, kan du hjälpa mig, säger jag då, för jag förstod att det var... Ja, då spelade du med Slipstones på Gyllene Cirkeln. Jaha, stämmer säkert, för det gjorde vi då och då. Då var ni förband till ett engelskt band som fick låna er instrument. Jaha, vilka var det då? Pink Floyd. Oj, ja. Med Syd Barrett. Okej. Okay. Och då ringde jag till våran basist som levde då, och så frågade jag, jag kommer ihåg att jag såg dem, men jag kommer fan inte ihåg att vi har förband. Och då sa han, jo då, jag kommer inte ihåg vad vi tyckte också. Jo, det kommer jag ihåg lite mer, för att det var ju liksom, jag kommer ihåg, de var ju flower powerklädda och de stod och droppade ner sån här olja i sån här diabils grej. Man producerade diabilder på väggen och sen så det såg flummigt ut som fan där. Och så börjar de med ett tema på en låt och sjöng en låt i början, men sen så bara malde det på. Det fanns inga solen, utan det bara pågick hela tiden någonting sådär, rytmen så att vi tyckte de var rätt så
konstigt. Det var väl inte bara mjölk man hade druckit och kanske rökt prins, utan det fanns lite annat också. Det kände man att det här var oerhört introvert. Ja. Men det var ju så här inne, och jag hade ju de hade gjort en låt som jag diggade som heter See Emily Play, som jag tyckte var jävligt bra. Så att jag visste ju lite grann, jag var ju nörd på engelska poppan. Vi, just med Sleepstones också, vi åkte runt faktiskt och fick lira med ett annat engelskt band från Liverpool som heter Foremost. Som hade en hit med en låt som heter Hello Little Girl. Och vem skrev den låten? Ingen aning. Nej, men då kan jag tala om, det var Lennon McCartney. Jaha, okej. Okay. Alltså grejen med Beatles är ju så här att det är inte bara att de hade gjort sina låtar själva. De skrev till Billy Kramer. De skrev en låt till Stones. De skrev alltså till Mary Hopkins. De skrev till så jäkla många andra. Så alltså deras, de var oerhört produktiva i 10 år. Ja. Höll de på. Sen så orkar man inte längre. Det kan man ju förstå. Det är samma med om man då tittar på ABBA. Det är också 10 år. Det är liksom om man då är så där oerhört intensiv och skriver och turnerar och gör allt på en gång. Och så istället för att kanske ta paus något år, två, och komma tillbaks liksom sådär. Men de körde på hela tiden, va? Så att, tills det blev utbränt liksom. Ja. Så, men jag kommer ihåg The Foremost. De var ju jävligt bra. De var ju skitkul att få turnera med dem liksom. Vi var nere och lirade med dem i Köpenhamn och sådär. Hur kändes det? För att jag menar, jag tycker ju svenska musiker har ju alltid haft ett väldigt gott rykte. Hur kände du på den tiden? Hängde liksom svenska musiker med spelmässigt mot de engelska banden? Eller var de på en annan nivå? Eller hur kändes det? Ja, det var blandat kompott kan man väl säga. Mm. Det fanns några band som var bra. Strangers från Göteborg var skitbra. Med Benga Karlsson och Doris Svensson. Sen Ola Jänglers var ganska bra också faktiskt. Det var, men man, och Maskots var också ganska bra. Men många banden var ju mera gulliga, och så fanns det alltid någon musikalisk hjärna i något band. Man kan ju säga Hep Stars, där fanns det en musikalisk hjärna som var jävligt bra. Benny då. Ja. Och sen i taget så fanns det också en hjärna som var jävligt bra, Göran Lagerberg, som nästan sjöng alla låtar fast han inte frontade. Va? Det var ju liksom så att det var ju, det var blandad kompott kan man säga då. Men Spottix hörde jag några gånger. Jag gillar dem. Jag tyckte det var bra. Det var, alltså Bosse Winberg är en unik. För det var väl liksom, det var väl liksom Sveriges svar på Shadows. Det kan man säga. Och så hade de ett eget sound. Han var ju tekniker också, byggde förstärkaren och fick fram sitt sound, att det skulle låta som ni gjorde det. Liksom. Ja, han var en pionjär. Ja, han var pionjär. Han var väldigt före alla andra. Jag var lyssnat på dem. Och det var fantastiskt. Det fanns så många som höll på som nu lever kvar. Tom Mix och Maniacs till exempel. Tom Mick och Maniacs heter de. Det var också bra, Tommy Körberg. Just det. Men man tyckte man ändå att liksom de engelska banden alltid var liksom, de var alltid lite vassare på inte bara hur bandet lät utan även på att taktera sina instrument, så att säga. Det kom ju band som kanske inte höll den högsta kvalitet, men det räckte att de var från England så var de skitbra. Jo, men det var lite så jag kände så här, att man kan liksom, folk lyssnar lite med ögonen ibland. Det ser jävligt bra ut och de kommer därifrån och gud vad bra det blir. Och just det här som, också, som det lite tycker jag det kan vara i Sverige ibland, att den här janten, att man kan liksom inte bli ska man säga profet i sitt eget land. Precis så. Ja. Det fanns en band som heter DJs och de var ju oerhört populära, men de var inte så där superbra. De var från England. Man är engelska, alla hade sån här vad heter det, släp. Alltså man körde ju sån där i ambulanslitande Apache heter de, bilar, och så hade man släp efteråt, och då svenska band hade svenska flaggan, DJs hade engelska flaggan på, naturligtvis. Men då kom ett band som kom hit, då en musiker som stannar kvar här som är otroligt duktig, Mike Watson, han kom på 60-talet. Men och så kan man säga då, kan jag, även om vi är inne på gitarr
grejen, det som hade hänt där, det var just med Sleepstones, vi hade snöat in på ett engelskt band som vi tyckte var så jävla bra, Yardbirds. Ja, de var ju fantastiska. Och sen då så var Jeff Beck som spelade gitarr då. Först var det Clapton. Först Clapton, sen Clapton, så blev det Jimmy Page, och sen det var, och sen slutade Jeff Beck och Jimmy Page spelade samtidigt, så sen bytte de ju musiker hela tiden, så till slut så var det Jimmy Page och John Bonham, och det var inga musiker kvar från Yardbirds, så då bytte de namn till Led Zeppelin. Mm. Så det kom, hela bandet kom från Yardbirds egentligen, fast det var, men i varje fall så köpte jag ju då John Mayall and the Blues Breakers. Det är en fantastisk platta med Clapton. Den är grym. Det är, och jag tänkte, fan vilket bra sound. Han var väl med på en skiva där, va? Clapton. Ja, just det. Sen blev det Peter Green. Peter Green, ja. Som också är en fantastisk platta. Ja, ja. Men när jag snöade in på den här plattan med Blues Breakers, så att jag kommer ihåg att Sleepstone spelade i Sandvikens på Folkets Park. Och vi var supporting act, för den huvudakten var Diddy Doozy Biggie Biggie Titch. Okej. Okay. Ja, ja, ska lägga på minnet. Titch var gitarristen. Okej. Okay. Så jag gick fram till gitarristen, så frågade du, vad har Eric Clapton för gitarr? För det låter så jävla bra. Han har Gibson Les Paul. Okej. Okay. 59. Okej. Okay. Så då började jag leta reda på sådär, och då hade jag träffat Janne Hallqvist också, Halkan där, så jag frågade honom. Och på något sätt så förmedlade han en kontakt då, en kille som bodde på Lidingö som hade en sån där som hängde på väggen hemma, för han köpte den, lagt ner och spelade, eller jag vet inte vad. Så jag åkte hem och så fick jag adressen och åkte hem och frågade, får jag köpa den där? Nej. Ja, visst. vad vill du ha? Ja, 1200. Okej. Okay. Då köpte jag den. Absolut. Ja, det är bästa. Men då ska man säga att 1200 kronor är då. Det man kan lägga till minst en nolla då, kanske till och med nästan 20 000 spänn ändå. Vilket, alltså det måste ha varit ett kap ändå. Ja, det var ett kap ändå. Men det hade ingen. Det var ju alltså, jag visste inte att det här var ens, att det skulle bli en jävligt värdefull. Nej, det är väl svårt att veta. Alltså för er lyssnare så ska man ju veta på. Nu beror ju på massa saker hur gitarren är i skick. Och om den har varit lagad och hur flammer den är i toppen och sånt där. För den 59 Les Paul, den är ju alltid sunburst. Mm. Och sen så ser man då den flamme eller den toppen som kan vara mer eller mindre framme. Och om det är något som är utbytt så där. Men om det är någon 59 Les Paul i fint skick, då ska de ju ligga någonstans runt 3 miljoner. Mm. Så att det är... Har du gjort några ingrepp på din? Eller har du fått tvungen att laga den? Stämskruvarna har jag bytt ut vid något tillfälle. Mickarna är original, och sen har jag något plektronskydd som är, men det mesta är original. Ja, men då kan jag ju lägga till. Och nu är jag lite nördig då. Men det är precis då, det vi är. Ja, då kan jag säga att den gitarren spelar på Halkans affär. Mm. Den gitarren spelar på Jag vill ha en egen måne. Den gitarren spelar på Ring, Waterloo, Satellit, Brusa höger lilla å, Knowing me, knowing you. Ja. Alltså alla ABBA-låtar som jag hade elgitarr på, den är med där. Svensk musikhistoria. Ja, den spelar ju på de låtarna, och I natt är jag din. Ledin. Så att det är inte bara att den, och den funkar, den är ju, jag har ju gömt undan den, men den fungerar alldeles utmärkt idag. Den låter fantastisk. Ja, men det är klart, men jag tar, du har ju spelat på den så mycket. Ja. Så att det är ju... Men jag tänkte på när du lyfter upp en nyare Les Paul idag, för Gibson gör ju sin Les Paul givetvis och i massa olika varianter, allting från väldigt enkla utan kantlister och mattlack till den här custom shop-nivån då, som finns också i flera steg, men som ligger liksom från 30 000 uppåt, va? Mm. Hur känns det när du liksom tar en sån här modern bra Les Paul och jämför den med din gamla? Är det någonting som slår dig så här? Det är lite tjockare i hals på min gamla liksom. Så här. Okay. En aning liksom så där, va? För den gitarren jag har nu, den Larven, den är lite tunnare i hals. Ja, de är lite nättare, absolut. Ja. Så att nu är man ju lite bortskämd. Nu var ju van vid det eftersom jag spelar så pass mycket med den all-around. Den är en all-around gitarr, men
Men jag har ju en på när det ska läggas på. Jag jobbar ju fortfarande som studiemusiker då och då. Får jag frågan, kan du inte lägga på en gitarr? Och då lyssnar på vad jag för style. Är det rockstyle? Så visst, då tar jag fram. Lite mer bredbent och åker det spålen. Ja, visst, då tar jag med det. Och det låter ju fantastiskt. Alltså, det är ju ett sound. Alltså, jag har gjort andra på flera, men jag gjorde en inspelning med Norrköpings symfonikerna. De gjorde en vad egentligen skulle Jason vara med, men han backade ur det, så det blev Ali Möller. Så vi solister på, de gjorde en skiva med filmmusik. Titanic och Lejonkungen och allt vad fan ni vet, så spelar vi dem instrumentalt. Och då har jag Les Paul, den funkar, den låter ju hur bra som helst. Jag tänkte, fick Strattan sätta livet till och bli såld då för att, liksom ha råd med den här, eller var det Gretschen som alltså, jag sålde den när jag köpte en Gretsch. Men jag köpte en ny Stratta, så att jag har en Stratta också. Någon 60-tal är det också? Ja, kanske? Det tror jag. Jag har ingen riktig koll på. Jag hade den ett tag faktiskt när jag varvade den med Gibson där. Jag vet att jag spelar in med till exempel Härifrån till evigheten med Jason Lind. Då spelar jag på min Strata. En svart Strata har jag. Men den, kom du ihåg vilket år du köpte den ungefär? Du, nu ska vi se här. Hör du. Vad gjorde du den 10 oktober? Ja, just den 10 oktober. Ja, kan ha varit. Alltså jag hade ju... När jag nu... Alltså det är så här att jag kan ju bara dra vad jag gjorde, för det, nu kommer ju framåt, vi börjar närma oss mer nutid. Det här kan ju inte vara många som vet vad jag pratar om, Sleepstones och sådär. Men jag kan bara dra snabbt vad jag gjorde. Alltså vi bytte namn till Attraction, vi fick in en orgel, Dennis Williamson, fantastisk organist. Vi hade hört Jack McDuff nämligen på cirkeln. Alltså, man har ju alltså med Jack McDuff, Red Holloway på sax, trummen som heter Joe Dukes, och vem var på gitarr? George Benson. Där sitter, och då hade jag träffat Jojje Wadenius. Jojje Wadenius och jag, det var också på Gyllene Cirkel. Vi satt ju på första paketet, bara liksom, kolla vilken gitarrist. Alltså, fy fan vad bra. Det svängde. Och det var så jävla bra. Så att då fick Attraction för sig, eller Slipson för sig, att vi skulle ha orgel då. Så vi fick med Dennis Williamson. Och då är när vevan kom Hansson och Karlsson igång också. Så, ja, just det. För det var... Det blev hippt med orgel. Ja, det blev det. Det blev en jättehet, fast det var ju inte riktigt den musiken som de spelade, som vi spelade. Men vilket fall som helst så... Men så slutade jag med det där bandet, så kände jag att fan, det går inte längre. Så att jag fick ett erbjudande från ett band som heter Grapes of Wrath. Vredens druvor. Som är en titel på en bok av John Steinbeck som fick ett Nobelpris för många år sedan. Och i det bandet så spelade faktiskt Ola Brunkert. Mm-hmm. Det var mitt möte med honom. Okay. Han kom från Science Poption, som ett band som var också på 60-talet. Och vem efterträdde jag? Jojje Wadenius. Ah. Han hade precis slutat med det bandet för han skulle starta Made in Sweden. Vilket han gjorde då med Bosse Häggström och Slim Borgud. Men då fick jag börja och tyckte det lät kul. Fast visningen, då fick vi kompa Gunnar Wiklund. Vilket var ganska intressant. Jag måste säga att jag gillade Gunnar Wiklund. Det var kvalitet i hans röst. Även om det inte var min musik så fanns det en uppriktighet och ärlighet i hans sånger. Och det var kul. Och sen spela med. Och då, i det bandet hade vi en kille som heter Kalle som sjöng när inte Gunnar Wiklund var med. Så, och då körde vi lite sån här Otis Redding och lite det här Booker T. Lite souliga och funky grejer. Ja. Och det gjorde jag ett tag. Och sen var vi ute med Eva Rydberg show också. Och sen så bildade jag en trio som heter Opus 3. För då hade vi hört Cream. Och det var ju också jävligt häftigt med Ginger Baker och Jack Bruce. Visst. Och det var ju så här, måste Clapton. Så det måste man, trio ska det vara liksom. Och då tog jag in basisten från Science Poption som heter Björn Stolt. Och vi gjorde faktiskt en platta. Jag fick göra en skiva på Sonett under Opus 3 and Friends. Och då ville inte jag rida på att det var ganska kända namn som sjöng. Bland annat var det en som sjöng som heter Troy Dunne. Troy Dunne, det var Björn Schiffs
Så att de hade Rebberstack var någon som hette också så där, och det var Simon här, det var Bruno Wintzell och så där. Det var lite kul faktiskt. Så faktum är att jag sjunger en låt. Hur kom man på det namnet? Det är Björn Skifs. Troy Dunne. Ja. Vi umgicks väldigt mycket. Klabbe, Björn Skifs och jag och någonting. Klabbe bodde på Osmundsvägen. Så det var Klubb Osmund. Och där satt hela gänget. Vet. Vi kom ju, då hade alltså alla popbanden börjat lösas upp. Och ingen visste vad hände. Nu händer ingenting. Och där satt man. Jan Önnerud som hade varit med i Hounds. Han var med där till exempel. Och så vi hängde ihop. Det var ett gäng liksom sådär. Va? Och då kom vi på det här. Det är klart vi ska göra en platta. Och så ville jag inte använda kända namn. Utan bara, så hittade vi på namn. Var det. Vi satt ikväll. Och jag ska heta Troy Dunne. Det låter skitbra. Och sen gjorde vi den här plattan, men sen då så fick jag det första studiojobbet, och det fick jag 1970 brukar räknas om, och det var med Björn Skifs första soloplatta, Both Sides Now, och då fick jag spela med Sven-Olof Waldorfs kör och orkester. Då läste jag på universitetet, jag hade läst det 4 år och spelade med Opus 3 samtidigt. Ja. Med Opus 3 hittar man det idag digitalt och sådär? Ja, det tror jag. Ja, de går på en sån där vinyldagen, de återutgav de faktiskt den plattan. Men jag skulle hellre vilja att de, du vet, när, vad heter den, heter inte den stora vinyl, alltså det finns när de trycker upp återpressar sådär. Eller? Ja, det finns en gramofon skivans dag eller vad fan heter. Precis. Okay. Ja, och då gjorde de faktiskt nyupppressningar på den. Men jag skulle vilja hellre ha en annan platta som nyupppressad som jag tycker står ut. Faktiskt. Som du känner dig extra nöjd med? Ja, det kan berätta. Det är just det. Nej, den heter Ablution. Jaha. Jag kan komma till, men jag kan bara dra att jag kom in då i studiosvängen 70 och svatt med Sven-Olof Wallows orkester, och sen ringde Lasse Samuelsson upp mig och frågade, är du ledig på tisdag? Det var jag inte, men ja, jag är ledig på tisdag. Kom till majstudion, ta med dig elgitarr och akustiskt. Jag har hört att du sitter i studion, ja visst. Så du var ute i Skärma Brink då? Precis, och då var det att spela med Anita Lindblom, och sen blev det att spela med Öster Marnebring och Family Four gjorde, och jag är med på massavis med låtar på och sådär. Jag hamnade som studiemusiker. Hade du liksom lätt att liksom läsa noter, eller hade du ett sånt gehör så att du lätt tog ut låtarna och gick på inre? Det var ett både och kan man säga. Ja. Sådär, va? Det gick ju, alltså när jag kom fram där, så plötsligt så kom det fram noter. Shit, ska jag säga. Det kunde jag visste ju vad tonerna låg på gitarren och sådär, va? Men jag hade ju aldrig pluggat det. Jag hade aldrig pluggat musik på det sättet att man skulle kunna sätta sig ner och läsa Prima Vista. Ja. Men jag var tillräckligt snabb för att lista ut den här melodin, och sen så hörde man, oftast var det coverlåtar då som... Alltså det satt lite i bakhuvudet sådär. Jag fick man alltid lyssna på det här, så här låter originalet, så titta. Och det är gistare, och det, precis, ja, visst. Sen, det gick snabbt för mig att hänga med, plus att jag visste då, där satt jag så Hasse Rosén, och där satt John Kongshaug några gånger, träffade honom. Men sen Rune Gustafsson som var min stora mentor. Och så att det gick ganska snabbt faktiskt då att lära sig att det var ju aldrig att man skulle spela långa haranger sådär, utan det var aldrig att det var en samspel. Det kom ju sen. Jag lärde mig mer och mer, för jag kände att det här är... Och sen träffade jag Jason där också, och det blev ju... Det var ju ena noter ena dagen, nästa dag bara harmonier, och plötsligt kunde komma en lång, det var alldeles kolsvart liksom sådär. Men Björn var så gullig, så att han hade pluggat 10 år på musikhögskolan och gått soloflöjt, solopiano och komposition för Carl B. Blomdahl till exempel, så att han var ju så jävla... Han kunde läsa noter. Eller? Ja. Aldrig var med om någon som var så blixtsnabb. Han läste vad som helst, Prima Vista. För det kunde man ju säga då. Jag pratade ofta med Rune Gustafsson det där. Han sa det. Han satt och övade. Alltså han spelade ensemble ihop med Blås då. När han spelade med Dompan och sådär. Han har ingen utbildning heller. Inte jag heller. Så vi skrev en gitarrskola ihop faktiskt. Så då bestämde vi att vi gör en gitarrskola ihop. Och så skriver vi den som vi skulle vilja haft den om vi hade startat om.
Ja, just det. Här, det ska vara snabbt, det ska gå fort att lära sig och det ska inte vara så jävla svårt och så lite mera så lite pedagogiskt sådär. Lite bättre upptrappning liksom. Ja, det fanns inga, alltså, det fanns ingenting att plugga på elgitarr liksom, sådär. Då skulle man spela klassiskt. Men jag kom ju snabbt in, om man ska ta den biten, alltså jag ska se vilken jag tänkte också så här på när det låter ju som när du väl började 1970 med som studiemusiker, var det liksom som att det liksom från ingenting att det liksom ramlade på och blev ganska mycket jobb så där, att man liksom så när man väl kommer in i det, i alla fall som klimatet var då, att bara du kom in i det där ekorrhjulet, då blev almanackan full på något sätt liksom. Det måste ju vara ganska unikt också med en musiker som kommer från pop- och rocksvängen som kunde läsa lite och... Ja, det var ju så var det. Och sen om man visste då om jag sa, jag var ju öppen och sa det att jag är inte världens bästa notläsare så här, och men då sa hon, ja, kan jag komma en halvtimme innan så kan jag titta på noterna. Så, där. Så jag åkte, oftast satt jag en halvtimme innan och pluggade in så jag visste hur låten skulle gå. För sen spelade alla in samtidigt. Och det kunde sitta faktiskt i en hel symfoniorkester och spela samtidigt också. Och då, hur liksom, jag antar att inte alla hade en varsin mick, utan hur liksom hur var sättet att spela in då, kom du ihåg? Ja, jo då, jag hade ju förstärkare och mick till förstärkare liksom. Okay. Eller så var det akustisk gitarr. Ja. Var det akustisk gitarr med ackordanalyser, då var det inte så, då var det bara att spela ranka liksom sådär, va? Men ibland var ju liksom ta med både elgitarr och akustisk sådär, va? Så då Det var ju en... Och sen hamnade man, i och med att man hamnade med Lasse Samuelsson, det var han som höll i Melodifestivalorkestern. Han satt med Melodifestivalen också. Då hade man ju 2-3 dagar på sig att repetera. Liksom, så då lärde man ju sig noterna snabbt. Den där låten, gitarrintron, ska vi se. Ja, just det. Precis. Men jag tänkte på din 59 Les Paul. Vet du ungefär vilket år du köpte den? 66, okej. Okay. Mm. Men just när du liksom åkte till studion då, från 70... Ja. Var det alltid den elgitarren du tog med liksom? Ja. Och vilken typ av förstärkare brukar du använda? Använder du alltid den som stod på plats eller hade du alltid mer än någon favorit? Ja, jag tror att jag ibland, det beror på, det fanns ganska bra förstärkare. Det var ju på lite grann vad man skulle spela för något alltså. Ja, jag kan tänka mig att Fender var ganska vanligt, va? Ja, det var det. Music Man kom, jag vet inte när den kom. Ampeg fanns det någonting som hette också. Ja, just det. Men jag har aldrig varit inne på Vox och sånt där. Nej, alltså, utan, eller Marshall eller brittiska åren. Nej. Mer än Fender åren. Ja, precis. Det var ju... Jag hade en Fender Concert. Ja, just det. En sån brun 410. Ja, den 410, ja, just det. Det är lite som liksom en föregångare till en Super Reverb som är ganska mer populär. Då. Den är bara att den har ju ett jättefint tremolo, men den har inget reverb. Nej, ja, just det. Men det kunde man ju få, det var ju duktiga studiotekniker som oftast var ju det. Ja, berätta, hur kommer du ihåg någonting, hur din förstärkare mickades upp på den tiden? Vad brukar man sätta för mick framför? Var det... Jag har ingen aning om vilka mickar de var. Här ska du kunna så rinnande vatten. Ja, men då får jag ringa till mina... Jag hade ju favorittekniker. Björn Almstedt var ju jävligt bra och Björn Norén på EMI-studion. Leffe Allansson som sedermera gjorde alla mina plattor. Han svinbra. Janne Ugan, Micke B. Tretow, Rune Persson. Det fanns alltså... För att inte nämna någon dålig tekniker, men vad var det som gjorde att de blev så himla bra? Var det att de var lätt att jobba med och liksom verkligen kunde sin sak, eller var det om att de alltid kunde få fram liksom producentens önskemål, eller hur? Det var så olika, vet du. Det är svårt att säga nu, men... Jag är ledsen att jag pressar dig. Nej, men det är bra att du gör det. Ja, men det är två olika typer av... Jag berättade för Andreas förut också. Man kan säga att de största hitsen jag har spelat in, ja, de är
framskapade i studion. Det fanns inga noter. Alltså, vi satt man ner harmisar och sådär, hur ska den här låten gå? Lite stödnoter bara. Ja, precis. Mm. Och sen, hur ackorden, typ. Ja, knappt det. Men så fick man skriva ner den själv, så satt Ted och, eller Ben och spelade igenom så här. Så visste man inte vad låten hette, ingenting sånt där. Och då, men kunde då, det vara så att om ni testar, låt säga Waterloo eller något, så, ja. Bara, så lirar ni lite och så spelar du typ ett riff och så. Vad tror du om det här, Benny? Var ja, det så? Ja, det kunde vara det. Waterloo, det var ju andra plattan. Så att det, men redan innan det så finns Rock and Roll Band till exempel. Det finns en ABBA låt som heter. Och sen finns det King Kong Song. Det är sådana här små grejer som kommer på det. Och det är skitbra, det där behåller vi. Ja, det är men det var, ja, det kan man säga. Och sedan så kan man ju säga också att i och med att det tog så lång tid, va? Mm. Så satt ju Mick och skruvade så hela tiden. Alltså han satt ju inte bara och väntade. Han ställde in inte han ändrade hela tiden. Han följde ju med ljudbilden, hur vi spelade och sådär. Så vart att det var på väg. Ja, det var en kreativ process hela tiden. Ja, just det. Så att det var ju. Och sen då när det var ju på Ring då, tror jag, som jag kan tänka mig, som jag kommer ihåg den första, när de hade en Phil Spector, och det skulle vara liksom låta, och det jag måste ju dra, jag tycker jag har sett ut, varsågod, jag har sett den där The Wrecking Crew, filmen om killarna som spelar med Phil Spector, han tog in liksom Barney Kessel var ju med och lira. Mm. Det är fantastiskt gitarrist. Ja, och då satt han, skulle han ha fem gitarrer, var inte fem gitarrer på läge, utan fem gitarrister satt bredvid, tre pianister, dubbla trummisar liksom. Det var ett oerhört mycket folk som satt, och så är skitmycket eko, va, som där, Be My Baby till exempel, va. Ja. Och sen och jag har sett en intervju, fantastisk intervju också, med Glenn Campbell som var med som studiomusiker. Han var ju gitarrist från början. Han var inte alls sångare. Nej, eller sånt där. Och jävligt duktig. Och han säger själv då att jag kunde inga noter. Jag var skitsnabb på att lyssna in och lära mig. Liksom så här. Men så fick han en... Jag tycker den här historien är så rar. Det är så gullig. Han säger att en dag så säger han så här: imorgon, va, så kommer en sångare. Och han måste sjunga med bandet. Va. Och det, allt är utskrivet. Va. Och han tar bara en tagning, sen går han. Så det är bara en tagning. Och vem är det? Frank Sinatra. Sinatra, just det. Och då berättade han vilken låt det var också. Så han satt hemma och plockade ut den. Strangers in the Night. Hissade, och så sitter klassiker. Han och spelar den. Alltså, och han följer, det är så snyggt spelat. Alltså. Mm. Så att det var ju lite, alltså, lite, jag känner igen mig i den där situationen. Att man, vissa grejer... Så tror alla att det är hela bandet när de sitter och pratar om The Birds som de, bandet de sjunger bara. Det är ingen som spelar på The Birds, varken första eller andra plattan och allt vad fan. Det var ju, men att hur de, och det var ju liksom så här, man satte och prövade sig fram. Så att det, om man då ska säga att det är därför de låtarna, Teds Gärdestads låtar till exempel, det låter på ett speciellt sätt, men sen då nästa år så kunde man spela in med Anders Fugelstad till exempel. Det var ju alltid, då hade Claes Rosen har skrivit jättefina arr och så spelar man ju det arret. Men det låter inte likadant. Nej. Det är en annan ljudbild, va? Så att det är alltså färdigt. Ja, man sätter en mic framför så spelar man då noterna som står där liksom. Så där. Om man kan säga, det var lite kaxig, jag är oerhört tacksam att jag fick vara med på den här tiden. Det här var ju det liksom, man förstod ju inte riktigt vad det var man kom in i. Men jag förstod ju inte det, men att då tror man så här är det alltid, eller så här har väl alltid varit liksom. Så här, Rune berättade lite grann om delinspelningar. Till exempel han berättade, det är rätt kul att ni har hört en bom, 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 sånt i livet. Ja, just det, just det. Det är Rune som spelar på basgitarr. Jaha, vad roligt. Ja, det vet Johan Norberg, han kan berätta mer om det. Absolut. Ja. Men, man tar så, nästa gång. Ja. Nej, men det var jävligt kul det här tiden. Alltså. I och med att det var så olika om man inte riktigt visste vad som skulle hända när man kom in i studion. Eller det, man visste inte. Ibland, det hände ju några gånger då till exempel med ABBA att vi hade gjort en bakgrund sådär, och så sa, nej, nu vi gör om den här låten vi gjorde förrgår för att det funkar inte tonartet, så vi får göra om det från början. Ja. Så gjorde vi det. Ja, men då, det,
Hur många titlar har du spelat på? Ja, vi har gått in på en sån här topp, det finns samisk topplista, det ligger på 17:e plats. Ja. Hasse Rosén ligger rätta. Ja. Alltså det är någonstans, där står inte alla låtar med faktiskt, och det är väldigt svårt att säga för de görs om, och, men mellan 5 och 6 tusen låtar. Men då har jag skrivit några av dem själv eftersom jag gjorde egna plattor liksom. Ja. Sådär, så. När började det ta form, alltså din egna solokarriär och din egna musik? Det måste ju varit där i 70. Ja, det var ju det. Alltså det var ju så här att jag satt ju med då på allting. Jag var med uppe på poporkestern. Jag satt ju med då i Melodifestivalorkestern också. Det var ju 71 eller 72 tror jag redan. Och sen 73 så frågade Lasse Samuelsson mig om jag hade lust att göra en egen platta. Jag visste, det är alltid kul. Jag visste, får jag göra det? Jag visste, ja. Har du någon låta? Ja, man hade ju lite grejer sådär som låg och skvalpade. Lite såhär embryon. Ja, lite sådär. Ja. Så att jag kommer ihåg då, så skulle man då, och då hade jag liksom, då hade man ju, jag hade ju, vad heter det, kastat in Ola då i ABBA och Gärdestad, Ola Brunkert då, som jag gillade. Jag tyckte han hade en jävligt bra sätt. Han hade spelat jazz också, Mart Farmer och sådär, han är lyhörd. Och sen var det Stefan Brolund på bas som jag gillade, och så var Jason då. Ja. Och sen hade jag ibland på några låtar, hade en annan gitarrist, Björn Linder var med på någon låt och sådär. Sen hade jag skrivit några låtar, och sen Janne Bandel kom jag ihåg som är också slagverkare som spelar vibra. Och så jag hade några låtar färdiga, och sen gjorde jag låtarna i studion faktiskt när jag ändå höll på liksom. Jag hade visst ackordföljen där på, jag kommer ihåg jordbruksmaskinen, den melodistämman, den skapade jag på. Jag gjorde det är 7-takt och 7/8-delar. Sen lade jag på melodistämman efteråt, det här blir bra. Så att det var väldigt sådär, och sen jag tänkte, ja. Sen var den plattan klar, och vad ska den heta? Janne Schaffer, det går väl bra. Jag vet, jag hade ingen namn på den. Sen åker jag till, sen får jag, det är en lång historia, jag kan inte dra hela den, men Jason Lind och jag får ett, Björn Jason Lind hade en kamrat på Akis, på Musikaliska akademin, som, eller på Musikhögskolan, som heter Leif Strand, fantastisk arrangör och körledare. Och han hade en kör som heter kammarkör, Leif Strands kammarkör. De skulle göra turné i Israel 73. Och då skulle Rune Gustafsson och Arndom Nes vara med. Av någon anledning så hoppade de av. Så jag fick hoppa in istället för Rune Gustafsson och Gison istället för Domnerus. Och det var på bas Georg Riedel, trummer Egil Johansen, Bengt Hallberg och Bosse Broberg. Fantastiskt. Låter som en ganska fin... Ja, det var ju otroligt. Ja, och det var, där förstod jag att det var inte mycket, vi hade liksom inte skapat vår egen identitet riktigt musikaliskt sådär va. Men jag hade ju gjort min första platta då, spelat in den, men jag spelade inte mina låtar, utan vi spelade de låtarna som Oh, what a day, what a happy, happy day. Och sen sådär, Bengt Hallberg satt och spelade, och jag kommer ihåg, vi njöt att få höra honom sådär på nära håll och träffa dem liksom sådär. Ja. När jag kommer hem, vad händer då? Jo, jag ligger på första plats. På alla topplistor som fanns. Fantastiskt. Försäljningslistan, allting. Och det spelades. Och jag hade ju döpt en låt då, för jag tyckte Jan Hallqvist var ju så ball. Så att jag döpte en låt till Halkas affär. Han är fortfarande ball. Ja. så att så blev det. Där kom det. Och det, men ja, det var Halkas affär. Ja, ja. Och då så... Det måste ju varit ganska bra reklam för honom också. Ja, det var ingen som förstod att det var... För att han var inte etablerad. Det var ingen som förstod. Alla trodde att det handlade om att det var halt ute. Att det var man halka. Jaha. Så kan man halka utanför en affär liksom. Så ingen förstod. Det var lite smygreklam där för honom faktiskt. Okay. Ja, jag var så nöjd med det att de sa, det här var ju en chef med halkans affär. Ja, nu ska vi gå över till...
Så Debbie Maui kom in i köp. När var det här? Var det 73? 73. Och låg ju före ABBA på topplistan. Ja, då? Jag har några topplistor kvar. Både ABBA och Gärdestad. Men jag bestämde mig snabbt för att jag vill inte släppa det här med. Och man visste ju inte heller att det var inte samma tid att man kunde liksom sticka ut och lira, men alltså det öste. Det blev så mycket förfrågningar om oss, kan du spela? Så att då hade jag ju träffat Jason. Jag trodde att han spelade på min skiva först, men det visade sig att jag spelade på hans andra skiva först och sen spelade han på min. Okay. Och han fick en liten hit i Holland med en låt som heter My Machine. Så ni kan lyssna in om ni nörre. För det är en rocklåt. Han spelar rockflöjt. Alltså, ja. Det var en fantastisk låt. Men fan som helst så sa vi det. Att vi slår huvuden ihop och så bildar vi med Stefan och Ola. Och sen så tog vi med Janne Forsell. För det här... Vi hade träffat Janne Forsell på radion när Malte spelade in på radio och tv, så hängde Janne Forsell efter oss liksom. Och Kjell Arling och Janne Forsell, de hade gjort ett radioprogram som heter Hemma hos som var sådär otroligt populärt. Det var ju liksom sådär, de gjorde grejer som var helt förbjudna att göra på radion, va? Så att, och de sändes mellan 11 och 12 på natten, va? Men hela Sverige satt och lyssnade på det här. De skrek och de spelade de mest mystiska låtar och sådär, ja. Men så hade de en image, ingen skulle veta hur de såg ut. Men Janne Forsell sa då att det var han som döpte oss till Hörselmat. Då sa han såhär, jag följer med på er turné. Och så är det så här, jag skriver er pressrelease, inte ett ord är sant. Det stod så här, Björn Jisson Lind, son till operasångaren Ingvar Lind. Visste ni att Björn Jisson Lind som 16-åring var med i 10 000 kronors fråga? Ämnet Wagner. Alltså, allt, och det kom in, vet du, överallt, i varenda tid, det fanns ingenting som stämde. Det var sån anarki, va? Fick du, vad stod det något titta på om dig då? Ja, det stod jag spelade med vad hette det bandet? Jag hade ett Gottes orkester från Norrköping. Och allting var bara tok. Ja, allting var, men det var ingenting som var elakt eller sådär. Det skulle kunna vara sant om man inte kollade upp det noga. Ja. Och en del tidningar tog jag in då, så var det en väldigt suddig bild på filmen Ivanhoe, massa riddare på också. Inte ens våra bilder, men allt kom in. Det måste ju sitta och skrattat åt det. Ja, vi hade skitkul. Och sen börjar hela konserten med att Janne Forsell kommer in. Alltså det är ju utsålt liksom. Det går ju på mitt kanske namn mest då, och Jesus också. Så kommer han in och där sitter publiken. Och så plötsligt börjar han prata. Ja, men det är han! Det är han! Ja, det är det. Han! Och så står han. Han gjorde, man kan säga, stand-up. Första stand-up. Så han gör... Och han sa de mest vansinniga grejerna. Liksom. Vi lät honom, han fick vara fri. Och han gjorde precis så som han gjorde i den där programmet. Sen gick vi in och lirade. Sen lirade vi våra låtar. Då. Så vi gjorde två... Det var Emma Telstar som bokade den turnén, tror jag. Vi började i Boden. Fast han tröttnade... När vi kom till Uppsala så hade Janne tröttnat, så att Janne kommer in och säger första, han säger bara en sak, för fan för Norrland, säger han. Och det var jävligt pinsamt, för det var Norrlands nation. Så Nej. Vi fick gå in och rädda hela konserten. Sen sa han ingenting. Han stod bara och spelade Kongas. Uh-huh. Och sen har man inte hamnat med på någon mer turné. Så kom Malando Gassama in istället. Ja, just. Legend också. Ja, fantastiskt. Men så du och Jason slog era påsar ihop, för ni kände att det var bättre att ni hade ett band ihop. Ja. Sådär. Men jag måste återvända till den här Ablution som jag nämnde som man skulle alltså den som borde ha getts ut. Den finns. Alltså grejen är, det är så här att vi har en kamrat som heter Anders Henkan Henriksson som jobbar väldigt mycket med Magnus Uggla. Han är en jätteduktig producent och jätteduktig arrangör och spelar keyboard och sådär, va. Men han hade på något sätt, han hade varit i England och träffat ett engelskt band som heter Quatermass. Tror jag de heter, Quatermass. Och så kom han till mig och sa, Janne, jag har träffat tre engelska musiker, vet du, måste träffa dem. Alltså, och tänkte jag, nu kunde vara med. De har skrivit några låtar, de vill gärna att du och Jason och Brunkert och Malando är med på deras platta. Jaha, sa vi, vad kul. Så jag bokat upp Europafilm här, Studio 1. Ja, visst.
Ja, visst. Det här lät ju kul. Va? Det var bara det att han sa samma sak till dem. Och det var alltså Peter Robinson, John Gustafsson och Barry Sousa heter de. Han sa, det finns ett par svenska musiker som de har skrivit några låtar och skulle gärna vilja att ni var med på deras platta. Så att det var liksom, vi tror ju att de ska komma med massa låtar och de tror att vi kommer med massa låtar. Så möts vi i studion. Med en frontalkrock. Ja, och då tittar vi på varandra liksom och säger, tjena, ja, hej. Jaha, du hade just det. Det var du som var Peter, ja, just det. Ja, nice. Och så hade ni några låtar? Nej, ni skulle ha några låtar? Nej. Så började vi titta. De kände Henkan också. Henkan, han låg och tryckte bakom mixerbordet så här och tickade upp bara. Och tänkte, hur fan ska det här gå? Tills Björn, kommer jag ihåg, han sa, jag har en grej. Vi kan testa en grej, sa han. Så jag tänkte ha med på den här nästa platta. En låt som heter Third Meter Stroll. Och den är faktiskt rätt knepig. Det visar sig att de här, Barry D'Souza, studietrummis, fruktansvärt duktig. John Gustafsson kommer från Liverpool och spelar med Mercy Beats. Var polare med Beatles. Han spelar med Roxy Music sen. Och Peter Robinson spelar med Brand X och spelar med Phil Collins. Han spelat med Phil Collins väldigt mycket. Och både John Gustafsson och Peter Robinson, de var med, spelade in 1969 tror jag det var, och spelade in originalversionen av Jesus Christ. Aha. Med Andrew Lloyd Webber. Och jag har frågat dem, hur gick det till när ni spelade in? Ja, kom en kille där, han lite akord och sådär. Var det inte arrat? Nej, vi arrade själva i studion. Så där. Det var killar från Joe Cockers band. Vi hade inga stålar. Tyckte det var som ett studiogig. Liksom. Ja. Och sen fick då, så sa de att ni, så här är, vi har inte så mycket stålar, va, men om ni, alltså ni kan få ett gage, va, men om det är någon som vill ha procent, va, så går det bra också i så fall. Alla tog ju pengar, va. Alla Nej. Tog ju betalt. Jo, utom en. Ian Gillan. Han sa, jag kan chansa. Han sa, då berättade Peter Robinson, då kommer skottkärre med pengar till honom varje år. Liksom, ja, så ja, det är klart. För den plattan slog inte i England, den slog i USA. Men i vilket fall som helst, vi står där i studion och sen då, så när Björn hade gjort sin låt så kommer plötsligt Pete, ja men jag har en liten grej här och så plötsligt kom det ihop. Så vi gjorde en hel platta och lyssnar man på den idag, det är helt obegripligt. Vi hade alltså ingenting när vi kom in i studion och ändå är det otroligt mycket musik. Som vad är det släppt under för namn? Ablution. Ja, det var bandnamn. Ja, Ablution heter plattan och sen är det vi. Och det finns, den ligger på YouTube, man kan hitta den där. Och den finns, det, alltså, hittar man en vinylplatta, den är väl uppe i ett par tusen nu. Och man kan hitta, det finns någon säljs på sådana där. Men det skulle vara så kul om man kunde trycka om den på nytt. Alltså, för den, ja, är någon bra där ute måste ta tag i det här. Den, ja. den är kul och de spelar så, ja vi... Det är det. Vi spelar via hjärnet kan man säga. Ja, det, kul. Det ska vi kolla in. Man hör hur vi experimenterar fram också. Hur bara växer fram. Alltså det är en kul tidsdokument. Ja. Men Les Paulen var med i högsta hugg även där. Hela tiden. Jajamensan. Men jag tänkte på just det här. Vi som är, jag och Andreas, vi är ju såna extremt obotliga gitarrnördar. Ja. Jag antar att även då så provar vi lite gitarrer för att liksom känna på om det här kunde vara någonting för mig. Antar Fender och Telecasters och Stratocasters. Var det liksom det enda som kändes hemma och bekvämt var Les Paulen liksom? Ja, men jag skaffade en Telecaster också. Ja. Och den alltså, jag vet ju en låt som jag spelar på Telecaster när den hörs tydligt. Det är en ABBA-låt som heter As Good As New. Ja. Precis. Där har jag den. Men det är lite mer perkursivt ljud liksom. Ja, som just passar det. Den passade väldigt bra där. Så jag hade alltid, när det var inspelning med ABBA, tog jag alltid med alla gitarrer jag hade. Jag har en sitargitarr som jag har på I Have a Dream till exempel. Den hade jag också. Och den hade jag på Evelon Egen Måne också. Sitargitarren. Det kommer jag ihåg. Som barn så kommer jag ihåg att du låg på Svensktoppen med någon låt med sitar. Berzelii park. Ja, exakt.
Mm. Härligt. Det. Ja. Så den har använts flitigt också. Ja, om man backar till 70-talet där, vi pratade om Fender och Music Man. Om du så här, om du tog med din egen stärk, vad blev det då? Det var nog Concert eller Music ja. Man tror jag. Det skulle jag nog kunna tänka mig. Och då var det väl ändå inte, det hade ju kommit Ampeg hade jag också. Ampeg måste jag också. Ja. Det var rör. Ja. Jag tänkte, då så fanns det ju liksom lite gitarreffekter. Hade du ett rent golv eller hade du liksom fullt med pedaler, med fussar och vabba? Ingen fuss. Det har jag aldrig riktigt tyckt att det blev något bra. Utan jag överstyr stärkarna istället. Ja. Jag hade ju Morley. Jaha. Morley-pedalerna, förstår du? Morley. Ja, de hade ju kommit. Ja. Morley, va? Mm. Och de gick på el också. Det var alltså dels wawa och volym. Och så fanns det en sån här... Boost. Nej, det var eko. Alltså man, ju längre, man tryckte ner den. Och det finns, det kan man också, om man vill höra på en känd låt, så kan man höra en annan ABBA-låt, Så lång. För det stod jag och lekte mig in i studion liksom på metronomstudion. Oj, oj. Det var en hund som det ligger en hund med gravina. Ja. Jo, vilken fall som helst så hade jag den där pedalen. Om man trampade ner den va, så bara snurra med den. Oscillerade liksom. Precis, det kan man säga. Det var fint ord. Då i varje fall så hade vi gjort den bakgrunden på Så långt. Jag tyckte ner. Då säger Micke, fan det är skitballan, kör det. Vi lägger den i introt. Och så ligger den ligger i introt på Så långt. Jag har alltid trott att det var en synt, vet du vad? Ja, nej, det är ett eko som oscillerar. Ja, just det. Du spelade upp, jag och Janne satt i bilkö på vägen här, härliga Stockholm. Ja. Och då spelade du någon låt med, om det var Lee Halesrud. Nej, det var något innan. Jo, men och då tyckte jag mig höra en Phaser också. Ja, det hade jag. Phaser och Flanger. Mm. Phaser hade jag. Ja. Det finns också på, det hörs väldigt mycket på ABBA och Ted-låtar. Det finns många. Det fanns utrymme för lite experimentlusta där med olika effekter. Ja, det lades inte på så mycket från bordet faktiskt, utan det var, hade ju någon ballsound liksom sådär, och tremolo kunde man ju ha också. Men det var inte så ofta, men Planer och Phaser ihop med något snyggt sådär. Så det bakade man in, ljudet blev liksom fast från start. Det var ingenting som man kunde ta bort sen, som man nu har lärt sig att kör rent, så det kan vi lägga på någonting i lyssning bara, så kan vi ta ända vid det sen. Så att så var det då. Men ja, ska jag dra en klassiker också då? Ja, kör bara. En klassiker måste vara. En klassiker som har blivit, som nu kommer. Nu har vi ju pratat lite om Ted Gärdestad, och då kanske man får puffa lite grann, eftersom det är ju jultid nu och allting är jultomtar och sådär skoj. Så att den 6 januari så kommer ett program på P4 Live med Ted Gärdestad, som vi spelar in i Gävle i år, och med Johan Boding, Kristina Amparo, Sonja Aldén och Lindgren, vad heter han? David Lindgren, det är många namn. Men det är många namn. Ja, det är många namn. David Lindgren. Mm. Ursäkta, David. Ja, och sedan så kommer den konserten kommer också på TV den 8 januari. Ja. På SVT1 klockan 21.00. Får ni skriva upp i kalendrarna här. Mm. Men det kommer också, förstår du, det är därför jag nämner, det kommer den 4 februari kommer ett annat program. SVT2 om reggen i Sverige. Och det börjar ju med att jag då får man backa till samma år som jag träffade Ted Gärdestad och Björn Benny. Det är alltså 71. Så hade jag träffat en slagverkare som heter Rebop Kwakuba. Han bodde ute i Tänsta. Jätteduktig slagverkare. Från Gambia från början. Och vi hade gjort en platta med honom. Bobo Stensson och jag, Rune Karlsson, Uffe Andersson också. Med afrikansk musik faktiskt. Jättekul. Ja, det var häftigt. Alltså man har ju fått vara med på så mycket olika etniska
annan typ av musik, va? Och det här kommer också sluta med det, att det vi får, jag får lära mig ny musik. Då ringer Reebok upp mig och säger, Janne, vill du vara med på filmmusikinspelning? Ja, filmmusik, det var kul. Då hade jag faktiskt jobbat med Ulf Björlin som skrev musiken till Jarl Kulles film Ministern. Så jag hade varit med. Det var också jävligt lärorikt. Det var ju otroligt. Han gjorde ett stort misstag. Han samlade hela symfoniorkestern på en gång. Och sen så var det... Så alla satt, jag tror det satt en oboist och väntade 3 dagar innan han fick ta första tonen. Men han tickade ju hela tiden liksom sådär, va. Istället för att ta dem, försöka bygga upp ett schema som man, så slipper någon sitta och vänta. Sådär. Men han var ju väldigt nöjd. Han gick en öva hela tiden. Sådär. Ja. Vilket fall som helst. Jag sa det. Åh, vad kul, sa jag. Reebok, vad är det för filmer? Ja, du vet, det kommer hit en amerikansk soulsångare, heter Johnny Nash. Och han ska skriva musiken och spela huvudrollen mot Christina Scolini, en svensk film som heter Vill så gärna tro. Jag brukar alltid fråga alla, hur många kommer ihåg den filmen? Ingen. Det är ingen som kommer ihåg den. Mm. Därför gick det efter 2 dagar. Men om vi har faktiskt sett filmen... Två dagar, det var inte länge. Det var inte länge. Det var inte så... Film, det blir inte det var liksom ingen rusning, kan man... Nej, kan det var ingen biljettrusning, trots att Christina Scolin var med. Men filmen handlar faktiskt om rasism. Och det var, de var väldigt tidigt ute där. Det var inte helt oävet, skulle jag vilja påstå. Mm. Vilket fall som helst, så är inte filmen som är intressant, utan det är filmmusiken. Johnny Nash kommer hit med manager, musiker, arrangör, med 4-5 stycken sådär. Och istället för att hyra in sig på ett dyrt hotellrum, så hyr man en hel villa i Nockeby, fashionabla villaområdet i Stockholm. Och så blir vi kallade till studion, det är Ola Brunkert och jag, och ibland är det en basist, Bosse Häggström, ibland är det en gitarrist också, eller så spelar de själva. Mm. Och så kallade till studion, och så tänkte man, det tar väl 1 eller 2, kanske 3 dagar, men det tog 1 vecka. 2 veckor. Och mitten i en 3:e veckan, nu gick det upp ett ljus för oss. Det här är inte bara filmmusik. Johnny Nash passar på när han hittar duktiga svenska studiemusiker och gör massa demos till sin nya platta. Ah. Han hade ju gjort några, I Can See Clearly Now, han hade ju några små hits sådär, va? Så att, och så att då sa han, today we're gonna try this och sådär. Vi tyckte ju det var skitkul. Han hade med sig också en pianist som heter John Rabbit Bundrick, som var jävligt duktig, som vi spelade på hela tiden, så han hade var med och skrev låtar och sådär. Och så en dag så ringer John till mig och säger, Janne, come over to the house, we're gonna listen to some new, we're gonna play some new music for my new album. Oh, nice, nice. Alltså, ny musik vill man ju alltid lära sig. Så jag tog en taxi över och spelade upp en vinylskiva och så frågade, what do you think about this, Janne? Så sa, det lät så där, så jag vill inte riktigt vara oartig, så jag sa, it sounds very interesting, Johnny. Så gonna bring this guy, gonna teach you how to play this new music for my new album. Oh, nice, nice. 2 dagar senare så kommer den här mannen, kostym, skjorta, slips, alltså väldigt proper och ordentligt ut. Men bara det att nu kryllar det här huset av människor, för att de här amerikanerna hittar svenska flickvänner som varenda sovrum. Ja, varenda sovrum var fullt. Det låg folk i sovsäckar i vardagsrummet, i köket, everywhere. Alltså jag fattar inte var fan alla kom ifrån. Det kryllar människor hela tiden. Och sen säger plötsligt då, så någon som sa, vad fan ska jag placera den här stackars killen då? Så, jo, annars, jag vet. Vi lägger in en madrass i pannrummet. Ja, vilken jävla bra idé. Och det gjorde man. Och där bodde han. Bob Marley. Oj, oj. Bob Marley bodde 1971 i ett pannrum i Nockeby. Ja. Och jag fick på första paket lära mig reggae. Av Bob Marley. Av Bob Marley. Det är tungt. Alltså med facit i hand så är det otroligt. Men man hade ingen uppfattning om att det här skulle bli en världsartist av Guds nåde. Nej. Han satt, alltså, men ljudtekniken då kommer ju men ihåg. Men han var där i egenskap av låtskrivare. Låtskrivare. Mm. Jag har en spelning på nästan 15 minuter. Han sitter och spelar låtar för Johnny Nash. Och där brukar jag plocka ut en låt. Han gör Stir It Up, original, med Osten med akustisk gitarr. Live i Nockeby. Live i Nockeby. Där spelade vi in. Vi spelade in den med Johnny Nash
inte med Bob Marley. Men alltså, vi sitter, det finns ett soundtrack som är jävligt intressant. Det här också soundtracket är faktiskt jävligt bra. Vi spelade in bakgrunder och sen la de, jag vet att de, en söndag så hyllde man hela Sveriges Radio Symfoniorkester. Och om man lyssnar på det, det finns en låt som heter North Sea, Nordsjön. Och så hör man att det sliter lite grann, men alltså det är väldigt bra gjort. Väldigt bra arrangerat. Man hör hela Sveriges Radio Symfoniorkester 71, alltså spela popmusik. Och det fanns inga klick, det fanns inga datorer, ingen metronom eller något sånt där, vet du. De hade en liten, var någon som stod och hörde högtalare, så stod en dirigerad, så det sliter på några ställen, men det är förvånansvärt bra. Och det är några grejer, några alltså någon som har skrivit, det var en arrangör där som tyvärr inte lever längre, som var med, som jag glömt vad han hette för någonting, men alltså det vissa grejer är väldigt, väldigt bra och tidigt ute också. Och jag brukar säga det att det är en klassiker också, därför att i det här pannrummet skrev han låtarna till, som han spelade in sen året efter i London, på den skivan som heter Catch a Fire. Ett par klassiska låtar på den, kan man ju säga. Ja, de låtarna är skrivna nere i pannrummet i Nockeby. Och det är lite häftigt faktiskt. Det är lite, ja, det är jättehäftigt. Ja. Undrar om de som bor där nu vet om det. Ja, det vet de. Det kan jag säga. Alltså de som bodde efter, det har bott flera familjer efter. Just de som bor där nu, jag brukar inte tala om vilken adress det är för att det är onödigt. Men det satt ett litet plakett ovanför dörren. Här bodde en gång Bob Marley 71. Så det är tungt. Det är verkligen. Ja. Så det är ett minne, och det är hur vi spelade in där. Och det låter, om man lyssnar på det soundtracket, alltså, det låter ju bra. Och nu har jag ju tappat ljudtekniker, men det var ju... Jo, Lars Rosin hette ljudteknikern. Okay. Han har minnen från det här. Han sa det, jag kommer ihåg nu, du och Bob satt ju där med varsin akustisk gitarr. Det var mycket akustisk gitarr faktiskt, som och spelade... Så det var... Känns som sån här, för det där har väl aldrig getts ut? Så jo, att det finns... Om man köper DVD:n på Vill så gärna tro, och sen en bild på Johnny Nash och Kristina Skolin på omslaget, och även en liten kille som springer omkring, det är Niklas Wahlgren. Så i den så finns hela filmen, och sen finns det kommentarer, och sen ligger hela soundtracket i den. Ah, okay. Så att det fick bara komma ut om tillstånd, om det fanns ihop som film. Ah. Så det finns, men det har gjorts två vinyler, och där finns... Det finns på vinyl faktiskt, och det är två vinyler, och det är ganska intressant. Det är, verkligen. Det är lite, det är blandat lite hårdrock, lite sådär början på, vi spelar rätt så snabba grejer också. Det är svårt att förklara. Vi får kolla upp helt enkelt. Ja, definitivt. Hur, jag tänkte sen, vilket år ska vi ta vid här efter? Vi var väl någonstans 70. Mitten 70 känns det som. Ja, ja. Vad hände sen? Jo, jag kan ju prata hur länge som helst. Jag bara längtar tills vi kommer fram till den röda Larivé-gitarren så vi kan skrapa lite. Ja, men då kan vi... Ja, men vi måste ju ta en annan... Absolut. En annan grej. Och det var ju det att... Jag kan ju nämna nu då att också en nyhet. Att den 2 januari 2017 så släpps tre av mina plattor i England. Mm-hmm. Och de som jag spelade in för CBS. Alltså, de två första gjordes på Lasse Samuelsson Four Leaf. Men sen gjorde jag en platta som heter Catharsis. Och den plattan där spelar Rabbit, som var med på Bob Marley och Johnny Nash, och Jason är med, och jag skrev lite låtar där som jag tyckte var lite kul. Och man kan väl säga att den första och den andra plattan, visst, det var ju lite funkigt, vi hade lyssnat på The Meters och sådär, men tredje plattan började känna att det ska vara lite folkmusik, det finns lite sån där lite mera sådana låtar med där på den. Den släpptes faktiskt i USA och fick en fantastisk recension i Rolling Stone, och så att det kom hit två stycken, en som heter Don Ellis och en som heter Paul Atkinson. Nu ska vi se,
klingar det någonting på... Don Ellis låter bekant. Don Ellis var en i och för sig stormansledare, men han, det är inte han. Nej, det är inte han. Men Paul Atkinson. Det är svårt. Nej, det är svårt för det. En slurk kaffe till ska nog. Då ska jag se. Paul Atkinson var gitarristen i Zombies. She's not there. Ah, okay. Ja, det var ett bra band. Argent heter pianisten som har gjort en solokarriär sen. Men Paul Atkinson var chef på CBS och han kommer hit och så lirar vi ett gig på Holländar, alltså kårhuset i Holländargatan. Det är jag, Björn Isson Lind, Christian Weltman och Malando Gassama. Mm. Vi hette Hörsemat, vi hade ombildats då. Och de bara säger, det här är så jävla bra. Det här är skitbra. Kalla upp Janne på vårt hotellrum. Ja. Så jag gick upp då på Sheraton och där satt de så här. Åh. Och så vi har hört din platta i USA och Katarsis, alla pratade om den, det är skitbra. Och nu hörde vi det live. Du spelar ju skitbra. Jag tycker det. Du är ju väldigt glad att höra liksom så där. Ja, vill du spela in en platta i Hollywood? Ja, visst. Ja, då så här, hur vill du göra? Ja, så tänkte jag. Då hade jag ju lärt mig det att Jason måste vara med. Mm. Så jag sa det, vi har ju måste. Ja, vi kände att vi hade en grej ihop liksom. Vi hade redan, även om vi kommer från olika världar, han från välutbildad, jag från rockvärlden, men vi möttes och hade samma uppfattning. Så här kompletterar varandra lite grann. Ja, det kändes som att vi hade verkligen hade en grej. Det gjorde vi hela hans liv faktiskt sen, så länge han levde. Men i alla fall så sa han så här, så sa det Peter Robinson som var med då på Ablution. Han bodde i Hollywood, så han kan vara med också. Ja. Tänkte man måste ha så många som man känner för att stå där med främmande musiker, hur ska man förklara allting? Ja, men vilka vill ha med mer? Ja, jag vet inte. Jag vet ingenting om kompa i Hollywood liksom, det är långt bort och så. Ja, men titta på dina plattor hemma. Du har ju säkert massvis med skivor hemma. Ja. Och så tittar jag hemma och så lyssnar igenom. De kom med ett förslag, en trummis som heter Gary Malibur som spelar med Steve Miller Band. Med en sån där tung rocktrummis. Inget fel på det, men det stämmer inte riktigt med min spelstil. Mm. Så hade jag hittat en platta med en gitarrist som heter Les Dudek som hade spelat med Allman Brothers. Just som jag hade köpt. Det. Ja. Jätteduktig gitarrist. Och så hade jag lyssnat, fan, här är svängen som fan, trumkompet. Så jag ringde upp, så jag har hittat en trummis, jag vet, som är inspelad i Hollywood här. Ja. Ja, vad heter han? Ja, vänta, ska jag titta här. Jeff Porcaro. Okej, så då har du bra smak. Alltså, har jag? Alltså, han spelar ju skitbra tycker jag. Ja, men det är hetaste trummisen i Hollywood liksom så här. Och sen så vi bokar in en basist då som passar bra. Abraham Laboriel. Okej. Okay. Ja, visst. Ja. Det hände massa andra grejer när jag hoppar över det. Jag tar det här direkt och går direkt på plattan liksom. Och just det, jag hade hittat en producent också. De hade föreslagit en kille men jag kände han funkar inte, men så fick jag träffa en kille som heter Bruce Botnick. Ja. Och Bruce Botnick, han var alltså chefsljudtekniker till The Doors. Mm. Och det kändes som att han var så där, han var tekniker. För jag kände, jag behöver inte någon som lägger sig i musiken, för den har vi koll på. Det är Jason och jag. Om jag behöver något hjälp så frågar jag Jason hela tiden. Liksom så där. Och i varje fall så åker jag över. Och så träffar vi Jeff Porcaro då, så visar sig Abraham Laboriel kan inte vara med, så att då frågar jag Jeff, fan, jag har ingen basist, vet någon basist? Ja, min brorsa. Ja, Mike. Ja, var bra. Ja, slagverkare då? Ja, jag tar ju farsan, jo, han spelar med Frank Sinatra, alla liksom. Ja, men det är bra, då har vi bandet klart liksom. Och sen så börjar vi spela in och det var ju skitkul att spela med dem. Alltså, jävlar var det. Jeff liksom så här, fan. Känner du så här i efterhand att Jeff, det är bättre trumspel har du inte haft? Det är svårt att säga, men man kan säga så här, det finns väldigt starka paralleller med en annan trummis som jag spelar med, och det är Per Lindvall. Mm. Per Lindvall och Jeff Porcaro är oerhört nära
inte 100% kanske, men väldigt, väldigt nära. Och Jeff var fantastiskt intresserad och så här, vad kul liksom. Och sen då så... Så när vi var där så, och J som var med, så säger han, nu kom, lyssna på, vi har bildat ett band, vet du. Kom, häng med till våran repstudio. Ja, visst. Så kom vi till någon studio och så var det två sådana jättehögtalare på vägen. Så här, lyssna på det här. Så kramade han på så mycket han kunde. Vet du, var ju, håret åkte, flög bakåt så här. Liksom, fan. Med var, lågtryck och högtryck där inne. Det var nämligen bakgrunden till Hold the Line. Aha. Utan sång. Liksom. Bom, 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 bom. Deras hobbyband Toto. Ja visst, och så sa de, ja, vet, vi har bildat ett band, vet du, så här. Vi gillar ett band i Europa, vet du, som vi tycker är skitbra. Jaha, vilket då? ABBA. Jaha, så jag, men jag är med och spelar in. Ja, så gör du, ja, vad kul, det är jävligt bra musik, vet du. Och det är fyra bokstäver, A, B, B, A. Därför fyra, vi kör också med fyra bokstäver, T, O, T, O. Det kommer alla komma ihåg, vet du, Toto. Ja. Så därför heter vi Toto. Så sa han till mig i varje fall. Jag läste lite andra förklaringar, men så sa han faktiskt. Det kom Björn med. Och sen åkte vi tillbaks, Björn och jag. Och vi spelade in någonting i Stockholm också faktiskt. Med Stefan Brolin på bas. Björn och jag och Stefan Brolin bara. Mm. Och sen så säger de, får jag ett samtal, så säger de, det är bra det här, Janne, men... skulle vi behöva en hit en liten med sån här easy listening, så här, okej. Då skriver jag en låt som heter Happy Feet, och så sa de, kan du ta någon annan pianist här, för att vi har inte råd att ta över Gison igen, så här. Ja, då ringde jag till Jeff Porcari som jag hade telefonnummer till, så här, vet någon keyboardspelare? Ja, jag har brorsa till Steve, han kan man väl spela, vet du. Så jag spelat in Happy Feet med Steve, Mike och Jeff Porcari och deras farsa Joe, han är också med på den låten. Och, musikalisk familj kan man säga. Verkligen, och de har en syster som spelar flöjt också, fick jag lära mig. Och Steve var så då, Björn skrev stråkar som vi spelade in med Hollywood Strings eller vilka det var, de hade satt ihop, och det är så fint där, då står Steve och dirigerar dem, och så lyssnar han och säger, vad fan har jag det här, Janne? Ja, det är Jason, jävlar. Han hörde direkt att det här var ju asbra. Liksom, ja. Så här, välarrat. Så det var jävligt kul. Och den plattan kommer nu ut i England också, den andra. Vad heter den? Den heter Earmill. Vi hade hörselmat, tyckte vi. Men om vi tar det på engelska, det är Earmill, så blev det så. Och sen kommer ytterligare en platta ut i England, som heter, den som jag gjorde efter, som heter Presence. Just det. Men kommer det sig att de släpps i England? Är det liksom bara, ja? Det ska jag snart kunna svara. Okej, bra. Jag ska åka över till England nu och prata med dem. Och så se om man kan, det kanske lite mer musik som jag har ju spelat in på eget skivbolag, som kanske kan, Norrland har en låt som heter, som kanske, ja, så jag kan se om det får ut, om det verkar kul. Det verkar som de är musikintresserade på det bolaget. Jo, jag skulle bara säga vad det gäller den här plattan med den här Earmill-plattan. Den dog ju ut efter ett tag, så här, hände ju ingenting förrän 91-92 kommer en ny musik ut, rap, hiphop och rap, och plötsligt så är det en kille som heter KRS-1, låter som ett segelsällskap ute i Sandhamn och sådär, va? Men på engelska kanske det var. Ja, KRS-One. Han har tagit, alltså, den, en av de här låtarna, va? Plattan heter Sex and Violence, och just den här låten heter Like a Throttle. Och då, han har loopat hela den, och sen så kör han en rap, så jag hamnar på topplistan. För att, i USA? I USA. Ja. Och det finns en annan kille som har också tagit från en och annan, han från Catharsis. Och så finns det en tjej som rappar som heter Lado Rage. Också tagit från samma låt, med It's Never Too Late, den här låten. Och då, så jag hamnar på hiphop. Men då måste de, om jag gärna spinna här, men då måste de ha hittat det här i någon skivback, ja, i, låt säga, New York eller LA, och så
Därför att skivan spelades, skivan spelades in i USA och kom ut i USA, så att de måste ha suttit och letat, men här, lyssna på det, lyssna på det, det är cool Swedish cat, you know, nobody knows who that is, you know. Det är ingen svar, he doesn't know anything. Men jag är jävligt stolt över det faktiskt. Ja, men är det bara du som skrev de låtarna då? Alltså då, som de loopar sen. Ja, det är, alltså jag som är upphovsman. Och det står men du skrev inte tillsammans med Porcaro bröderna. Nej, det gjorde vi inte. Och det är många som tror att jag spelar med Toto. Det har jag inte. Men när jag killarna från Toto då, alla som heter Porcaro, de spelar på min platta. Det är jävligt tungt, tycker jag. Det är hyfsat tungt. Ja, verkligen. Ja. Så det är väldigt kul. Jag spelar ju det när jag åker runt med mitt eget band nu, Music Story, och så spelar jag de här låtarna och berättar om de här grejerna också. Så att det är lite kul. Ja, men om ni får läge så gå och kolla på Jannes Music Story. Ja. Hur ser det ut med spelningar framöver här i 2017? Är det fullbokat i kalendern? Det fyller på lite långt och säkert. Jag ska ner till Växjö den 5 mars och spela med Music Story. Då kommer den här att dyka upp. Men jag tänkte bara att om vi ändå är inne på nördgrejen, finns det en liten, jag sa det till Andreas tidigare också, att de flesta låtar som har blivit stora hits, Satellit, Ring Ring, Waterloo, Mamma Mia, you name it, alltså de är framskapade i studion. Jag vill ha en egen måne. Alltså det är alla, och även mina låtar, Halkas affär och sånt där, det är liksom mycket skapat i studion. Men det finns några undantag. Och det är den här med Lasse Berghagen. Han tog av sin kavaj. Ja. Den var färdig. Det är Sven-Olof Wallof, färdigskrivet, arrat och klart. Krama mig med Skifs. Bengt Palmers. Eller Det känns alltid värre framåt natten. Ja, just det. Och så skift. Det är Bengt Palmers. Han har skrivit ut alla noter. Där står allting när jag skrivit det. Men så finns det en låt som jag känner att den här låten var en milstolpe. Och den är helt nedskriven. Jag kan bara berätta historien snabbt så snart förstår ni vilken låt det är. Jag hade spelat med Jason och 1980 så... det är samma år som vi bildar Electric Banana Band faktiskt, om vi kan, genom parentes. Men då skulle vi spela på Mosebacke och Björn skulle skriva musiken till en film som heter Barnens ö, som skulle göras av Kai Pollak, och Kai Pollak är där och lyssnar för att höra lite musik och ska åka hem till Björn som bodde i TV då. Och precis efter giget så ger Björn mig ett litet notpapper, så säger han så här: ska vi spela in på onsdag, så jaha, det ska vara med i filmen, så ja. Ta hem pappret och så går det, och så tittar på det här och tänkte, fan helvete, alltså jag har ju sett noter som jag har skrivit, vi har gjort massvis med grejer liksom sådär, det är lite noter och lite ackord sådär, men här var ju hela allting var utskrivet, så tänkte jag, fan, och så jag ringer till Björn och så säger jag, tjena Björn, hur gick det med Kai Pollak där? Nej, du vet, jag ska inte skriva musik till Barnens ö. Alltså, nej, det funkar inte så. Det går inte. Nej. Men du går med en not där, så denna. Ja, den ska vi spela in, så du. Ska vi göra på onsdag, så du. Jaha. Hur ska jag spela den då? Du, jag tänkte du skulle räkna ut det själv. Varsågod. Vilket förtroende. Så då satte jag mig ner och så började plocka ut den här låten. Och liksom så här, och så kände jag, fan... att det funkar nog bättre om man lägger upp den här låten en oktav. Och så plockade jag upp den en oktav och så pluggade in låten så jag kunde den utantill. Men jag läste av hela not, alltså hela melodin på noter sådär. Så kom vi till Metronom-studion. Och det är Björn, och det är Per Lindvall, och det är Staffan Brolund. Det är två tagningar. Det brusar höger lilla å. Ja. Och den var helt nedskriven alltså, så där. Och det är liksom, och det var så bra att han gav mig, för då kunde jag, hade han gett mig noten i studion så hade jag aldrig spelat så där som jag gör, va? Utan jag visste ju, jag var helt säker precis hur jag skulle göra mina bends och så där. Och apropå det, så jag satt ju också 74 tror jag med Rune Gustafsson och
jag har glömt vad han heter, Ralf Sandberg, som var huvudlärare på musikhögskolan på gitarr, och la upp riktlinjerna för att få in elgitarr på musikhögskolorna. Oh. Så att det var där skapade vi då första, ska vi säga, grunden, vad ska vara med i undervisningen och sånt där. Va? Så, för det fanns ingen undervisning för elgitarr på musikhögskolorna, vilket jag är väldigt stolt över att vi fick sitta med där och skriva under massa papper liksom, så här, det här bör ju vara med och sådär. Och sen kom det nästa grej då, och det var notation för elgitarr. Hur skriver man för, ja, du kommer ihåg en kille som kom hem till mig så här, hur har du spelat efter för noter igen? När du spelar blir du så höger där, du drar ju på en ton där, hur gör du det? Ja, det sa jag det, jag har räknat ut själv. Det stod inte det i noterna? Nej, det gjorde det inte. Så det, ja, hur noterar man det? Och sen, så man ville alltså hitta tecken för att göra, hur långt ner kan du böja en ton, eller hur långt upp kan du töja en ton. Jag sa det, det har att göra med vilken gitarr du har och sådär. Men nu är det ju en del som skriver för klassisk musik och elgitarr, vilket jag tycker är jävligt kul. Alltså Anders Hillborg vet jag, och Jan Sandström också, som är också, både Jan Sandström och Anders Hillborg var ju, spelade elgitarr en gång i tiden och sådär. Mm. Och sen vet jag att vad heter han? Nietzsche? Eller vad heter han? Det tänker på en annan. Det fanns en kompositör i alla fall som skrev för elbas. Det var en rysk kompositör. Så det kom ju långsamt in att man ska kunna skriva för elgitarr. Men det är liksom inte... Jag har fortfarande inte sett en symfoniorkester med en elgitarr i. Alltså det är väl Yngve som har försökt, vet jag. Och sen så, men det är inte på det riktigt. Det är inte det planen. Nej, det är inte så att det är en i mängden där på det sättet. Men Jason skrev faktiskt några grejer som jag var med och spelade på. Där elgitarren är integrerad och klingar ihop med harpa eller något sånt där. Mm. Jag var med på några sådana grejer faktiskt. Det är jävligt intressant. Jag tycker det är kul att man kan göra det. För det är en utveckling också som jag tror att de moderna kompositörerna idag, de kommer ju använda både syntar, elgitarr, alltså nya instrument och hitta nya klanger. Men det är ganska konservativt. Jag väntar bara tills det kommer. Och det menar inte jag att det ska vara rockmusik eller popmusik inom med klass. Nej, utan att det ska vara ett ensembleinstrument. Precis, ja. Mats Bergström har ju spelat elgitarr på några grejer som är jävligt kul. Men du sa till mig, vi pratade telefon, att du har haft ett av dina mest busy år, eller i alla fall hösten här var i ett, och då tänker jag tycker det är otroligt inspirerande, du som har hållit på så länge, och har du något tips på hur man ska orka? Ja, nej, men är det som vi börjar med, kanske är det för att du tycker att det är så kul? Och jag tycker det är kul. Jag är ju väldigt privilegierad. Alltså dels så kom jag ganska tidigt och jag var så jävla intresserad. Alltså det fattade jag aldrig mina föräldrar att jag var. De förstod det sen att jag var intresserad. Och sen har jag fått, sen är jag ju nördig på det sättet. Jag gillar ju att spela med, hitta nytt. Va? Att inte fasta i att göra samma grej hela tiden. Att utveckla musiken. Och ibland märker jag ju då att man, det kan vara en belastning att man inte sjunger. Det är därför vi har startat upp Gison-stipendiet. Just det. Som vi delar ut på en djupkonsert nu, som gick till en elgitarrist, Emanuel. Som är fantastisk gitarrist och lite experimentell och gör vad med vocoder och sådär. Och så att det är men så får jag då spela med så många olika. Jag spelade då med Marcus Varg på orgel, så det gick ett program på P2. Kan vi lägga ut en länk till? Ja, och sedan så gjorde vi då Gärdestad som känner varmt om hjärtat. Jag producerar hans sista platta också, och man kan väl säga att jag har haft många fingrar med i spelet på hans låtar där, på de flesta nästan, utom För kärlekens skull och några till, Låt kärleken slå roten och en till. Men och sen så mina egna grejer där jag står och berättar om de här grejerna också. Mm.
Och sedan så har vi Electric Banana Band. Vi ska faktiskt spela med symfoniorkestern den 18 mars i Eskilstuna. Ja, kul. Ja, vi har ju, det gick ju som musikal ut nere på Malmö Operan. Och vi har några banangig i sommar också. Mm. Och sen ska jag spela med en organist som heter Bengt Wittje och en cellist som heter Jon Ede. Vi ska spela i... var det någonstans? Jag glömde det. Växjö domkyrka ska spela 31 augusti. Var det klart. Kan man, jag tänker också att i och med att du alltid håller på och gjort din egen musik... Men som du säger själv, att du har haft två karriärer parallellt, både den som studiemusiker och den som, ja, artist egentligen. Ja. Att det måste ju också ha hjälpt att hålla, det ena kanske har gett det andra liv på något vis också. Det kan man ju säga, alltså vi fick ju rätt mycket kritik på, det var ju en konstig tid där på 70-talet där, för progressiv musikrörelsen var ju liksom, tyckte att vi var ute och spelade bara kommersiellt, men om man lyssnar på vad vi spelade, Björn och jag spelade med våra band och sen kollar in då hur spelar vi med ABBA och Teddy Gärdestad, så är det helt olika typer av musik, men man kan säga att vi fångade upp lite grann. Vi var ju ute och lyssnade på, jag gör ju det fortfarande, jag lyssnar på musik ute, vi lyssnar på Meters till exempel, man lyssnar på olika grupper, Boedry Report och sådär, och så hör man ett jävligt snyggt sound sådär, så, och jag tror att Benny är likadan som att fortfarande vara nyfiken och hitta nya kläder. Ja, liksom att inte bara stelna till i göra en form och då ska det låta likadant hela tiden. Liksom, så här. Och det var det som det är det som storheten med Ted Gärdestad var också, att man kunde höra att det var Ted som sjöng och att han har gjort låtarna, men låtarna låter inte lika. De är väldigt individuella. Ja. Det är väldigt... Kanske därför du har hamnat i alla de här sammanhangen, för du också har en sån själ och hjärna. Ja, jag tycker det är kul att jobba med folk som är kreativa, som inte fastnar och liksom, det kommer en tonika, en dominant så här, och det vet man, ibland brukar jag roa mig med att sitta och spela med på Melodifestivalerna och man vet förr, det här låter, vet jag hur de börjar och då vet jag hur de slutar också, kommer dit. Ja. Men när det händer något nytt lite så här, det är lite spännande tycker jag. Hur ofta tar du upp gitarren på vardagarna när du är hemma så där? Är det att du verkligen sätter dig ner och övar varje dag, eller hur håller du igång? Inte kanske exakt varje dag, men ganska ofta gör jag det. Jag bor ju själv också, så att jag brukar roa mig på kvällarna så här, när jag inte har någonting att göra. Jag tittar på tv och sen övar jag samtidigt när jag sitter på tv och så där, och känner bara. Och oftast är det ju så här att det är nästan nya repertoarer på varje konsert. Och sen, jag vill hålla mig i form. Jag vill kunna känna att jag är obehindrat fixar och spelar de svåraste passagerna. Liksom så här. Då måste man öva det. Så är det bara. Tycker jag är kul. Det är lite konditions... Det är en konditionsfråga. Jag kan väl säga att om jag skulle ut och löpa så har jag nog ingen vidare kondis. Men jag har nog ganska bra... Jag pallar faktiskt att stå... Alltså, de här konserterna jag gjorde nu i oktober med egna. Så försökte de säga, det är lite för lång konsert. Ingen i publiken klagade. Så kollade jag, idag var de inte så långt. 2,5 timmar igen. Och då står jag och snackar och spelar samtidigt. Men jag tycker det är kul. Så fort jag börjar och så börjar man säga, så rullar en film i huvudet på mig så här. Och så vet jag precis... Den kom den och så kom den och så kan man plocka in den. Och så så det är jävligt roligt. Och jag har ju fått lyckan att vara frisk och jag har fått lyckan och turen att spela med otroligt många fina, duktiga musiker. Jag spelar verkligen. Och fortfarande. Ja, jag gör det. Och Peter Jung har ju varit en klippa i år. Och jag spelade med Stefan Blomqvist tidigare också. Det är också en fantastisk pianist. Men nu har jag gått över i och med att Björn, jag och Jason hade en trio. Men nu känner jag att jag vill göra lite, stå lite fri sådär. Och Peter är fantastisk. Så att... Och eftersom man, nu är ju det officiellt när det här ska vi se. Nej, det är inte officiellt än. Det får vi vänta med. Okej, det var nära att försäga med det. Ja, en teaser. Men det är spännande. Ja, det höll på med en lite grej. Ja. Jag hoppas att vi måste röra, vi måste prata om den, om din Larry V-gitarr också. Ja, jag tänkte så här. För den använder du väl i dagsläget, va? Det har jag i dagsläget. Den är med på 98,5% av allt du gör. Ja, det är det. Den är väldigt bra. Ja, den är all round, stämmer bra. Får bra sound och jag har
en PV-förstärkare som jag, en stereochorus som jag är väldigt nöjd med. Mm. Jag har en volympedal och jag har en wah-wah-pedal. Jag har också en handgjord gitarr som nu kommer inte ihåg vad den heter för namn, men Bengtsson i Sölvesborg har byggt. Mm. Som är nästan likadan faktiskt. Och den har jag med mig, så att jag har den som reserv, som en spärrgitarr extra. Har han liksom nästan mallat av din? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Men du hade någon gång, vi var ute och spelade, då hade du en till röd gitarr med dig, fast med humbuckers. Ja, just det. Men var inte det den gitarren där? Är den röd? Där? Den är röd, tror jag. Ja, men då var det nog den. Det var den. För din Larve, vad jag vill minnas, med den är att den har genomgående hals. Ja. Och sen så lite mer hockeyklubba huvud, ja. Ja, ja. Och sen så Floyd Rose. Ja. Och sen så tre stycken typ EMG single coiler, va? Aktiva mickar. Så du byter lite 9-volts batterier då och då. Just precis. Då var man med om att plötsligt blev tyst. Vad fan hände? Ja. Batteriet slut. Okej. Okay, ja. Man får inte glömma att ge kabeln i de här gitarrerna. Nej, det är inte bra. Ja, då är det ju bra att ha en spärrgitarr. Ja, det har jag. Men rent overdrive eller distmässigt, är det några pedaler på golvet eller kör du stärkare? Ja, kör bara allt så mycket som möjligt stärkare. Och jag har hittat ett rätt läge där jag känner att här funkar det bra. Jag har lärt mig den helt enkelt. Det har vuxit ihop och den är till allas fasa när jag kommer att släppa på den här. Ska du ha den här jävla skiten med dig? Ja, men det låter ju bra. Vi pratade om det innan här. Vi satt och fikade. Och, ja, men just att, som vi säkert har nämnt ett par program här också. Men att man lär sig ljud, att man växer ihop med ljud på något vis. Ja, verkligen. Jag tycker man kommer tillbaka till grejer. Mm. Jag stod och provade ekopedaler här om dagen. Och så kommer man live och sen så känns det ovant. Och då byter man tillbaka till det som var innan. Och så känns det bra igen. Ja. Det känns jag är ju sån där, jag har gått igenom allting. Ja, det är ju syntgitarr. Jag har ju också på några av ABBA-låtarna faktiskt. Riktigt där Octavider. Och jag hade en syntgitarr också. Det var ganska kul på Monica Tunnels platta med Vintersaga. Mm. Så det var någon som sa, men du står till att spela igen nu, men jag hör ingen gitarr. Ja, men det är syntgitarr. Så du som spelar den grejen? Ja, visst. Det är också en av de bättre plattorna jag var med på faktiskt. Ja. Och sen, om man ändå ska vara nörd, så att jag vill lyfta en platta som jag är oerhört stolt. Jag var ju aldrig med att turnera mamma, utan men det var ju då jag åkte över till Hollywood och spela in. Men just under den perioden när mamma var i Australien eller var man någonstans, så fick jag spela in en platta med Rune Gustafsson som heter Move. Och det är en platta där det är jag, Rune Gustafsson, Joey Vadenius, Pekka Pohjola. Vi spelar fyrstämmigt. Och jag kan säga, det är inte prima vista läsning. Och vi spelar alla solen live. Alltså jag fattar inte hur fan vi fick ihop den här plattan. Men lyssna nu. Jag spelade upp det för Joje. Han sa, jag kommer knappt ihåg själv. Men det var så jäkla kul. Och sen var det då Mats Svinning på bas och Ed Thickman på trummor. Mm. Och vi gör allting live. Alltså. Det är arrangemang av Bengt Hallberg och Riedel. Ja, häftigt. Så att det är liksom, och vi gör alltså Four Brothers. Ja. Och så vidare. Det blir en lång spellista inför det här avsnittet. Ja, jag kan säga det detektivarbetet, det är en heltidstjänst här som man kan få ansöka om på våran podcast. Ja. Nej, men det är imponerande att det liksom, att du är så otroligt många, alltså att det är så otroligt många människor du har samarbetat med och liksom du har hållit på ett tag. Det är en lång karriär och du minns allting kristallklart. Ja, jag har tur och kanske lite skicklighet också, men och sen tyckte att det här är värt att offra en del för det finns ju alltid ett pris. Det är alltid, man får öva. Man kanske inte kan vara med på alla roliga fester som man skulle tycka var fan. För du är aldrig upptagen, du är aldrig hemma någon gång. Men jag försöker ta igen det. Förr eller senare så blir det så att man jag vet inte, nu fortfarande tycker jag det är kul, men man känner ju det att det, man kommer inte att hålla på i 10 år till, det kommer jag inte. Vi får se. Alltså jag känner att jag vill hålla på så länge som man känner att allting funkar, publiken kommer, att man tycker det här är kul. Va? Så att, och att fingrarna är med också. Fingrarna är med, precis. Det är det som...
Ja, jag vaknar varje morgon och känner att fan, idag funkar allting, vad skönt. Det går en dag till liksom. Man tar en dag i sänder och det är jag oerhört tacksam för. Alltså. Så här ödmjuk inför det hela. Det måste man vara. Man får inte ta det för givet, för att plötsligt så händer någonting som man inte riktigt har räknat med. Och jag är väl medveten om det och saknar Björn Gisson Lind väldigt mycket. Ja, det förstår jag. Saknar Ted Gärdestad också väldigt mycket. Och det är många. Robert Broberg har vi inte nämnt det riktigt heller, men vi hade ju också väldigt mycket vatten. Stan är full av vatten till exempel. Ja, just det. Det var ju fantastiskt att spela in med honom. Det var ju sån där som man spelade in med honom. Visste man aldrig vad som skulle hända. Det slutade alltid med att sitta och snacka i 2 timmar istället. Ja, men det blir på 5-6 tusen titlar så blir det ju ett par låtar. Det blir det. Ja, det blir det. Vilket är kul. Ja, fantastiskt. Ja, grymt faktiskt. Vilken historia. Vi har en sån här fråga som vi har kört med alla våra gäster. Jaha. Huset brinner. Du får bara ta med en gitarr ut. Det är allt du hinner ta med. Ja, det är Gibson Les Paul. Okej. Larry Venn får brinna. Larry Venn kan jag nog återskapa eller få tag på något liknande. Men Gibson Les Paul, den betyder så... Den har växt det också ihop med. Och den är... Så mycket som jag har gjort med den ja, det är svårt då. Det går inte att ersätta. Det var någon som bjöd på den. Men jag sa, jag ska inte sälja den. Nej. Jag måste hitta på något. Den kanske blir K-märkt. Ja, försöka tänka ut något bra. Så att den, kanske få någon... En egen monter på Nationalmuseum. Ja, precis. Mm. Eller Gitarrmuseet i Umeå kanske. Ja. Om det finns. Ja, det finns så många gitarrer. Då skulle jag faktiskt hellre vilja ha Musikhögskolan i Stockholm. Ja, just det. Det skulle jag vilja ha. Ja, i så fall, om jag ska ha någonstans. Verkligen. Eller det nya musikmuseet som öppnar snart. Ja. På Sibyllegatan. Just det. Som ska vara väldigt häftigt. Som ska kunna matcha ABBA-museet faktiskt. Men där skulle ju nästan den hamna som en kronjuvel då. Mm. Ja, jag tycker att det finns så mycket... ABBA-museet, där finns det så mycket grejer. Och där är Bennys grejer. Och det är stjärngitarren och allt vad det är. Mm. Ja, jag tycker att det finns, den är representerad för mig mer än bara ABBA just... Mm. Den gitarren där. Men vi får se det. Någonstans hamnar den i alla fall. Ja, det hoppas jag. Härligt. Stort tack för att du tog dig tid och ville vara med på vår julspecial. Verkligen. Härligt bara för att prata om sig själv. Absolut. Vi hade kunnat sitta här i 3 timmar till utan problem, det vet jag. Ja, kul. Men det känns som att jag tror att det är många här som kanske inte hade fått höra din story annars lika lätt. Så att det är väldigt kul att vi fick ta del av det. God jul och gott nytt år. Ja detsamma. Fint år 2017. Ja. Tack för idag. Tack så mycket. Hej då.